Viskaren i mörkret. 1. Kom noga ihåg att jag faktiskt inte såg något synbart skräckinjagande på slutet. Att säga att en mental chock var orsaken till mina slutsatser, den sista droppen som fick mig att rusa ut ur Eiklis ödsliga gård och genom Vermonts vilda, välvda kullar i en beslagtagen bil på natten, är att ignorera det mest uppenbara fakta i min avslutande upplevelse. Trots de dunkla saker jag såg och hörde och det levande intryck som dessa saker gjorde på mig, kan jag inte ens nu bevisa huruvida jag hade rätt eller fel i min ohyggliga slutsats. Folk hittade inget på tok i hans hus trots kulmärkena på utsidan och insidan. Det var precis som om han tillfälligtvis hade gått ut på en strövtur i bergen och inte kommit tillbaka. Det fanns inte ens några tecken på att en gäst hade varit där eller att de där hemska cylindrarna och maskinerna hade förvarats i arbetsrummet. Att han hade varit dödligt rädd för de hopträngda gröna kullarna och det ändlösa pålandet från bäckarna bland vilka han hade fötts och uppfostrats betyder heller ingenting alls, ty tusentals lider av just sådana sjukliga farhågor. Dessutom kunde excentricitet lätt förklara hans underliga beteenden och misstankar mot slutet. Alltihop började för min del med de historiska och oöverträffade översvämningarna i Vermont den 3 november 1927. Jag var då, som nu, lärare i litteratur på Miskatonic-universitetet i Auckland, Massachusetts, och en entusiastisk amatörforskare i Nya Englands folklor. Kort efter översvämningen, mitt under de skiftande rapporterna om umbäranden, lidanden och organiserat bistånd som fyllde pressen, började vissa egendomliga historier spridas om varelser som hittades flytande i några av de svällande floderna, varför många av mina vänner inledde sig på underliga diskussioner och vädjade till mig om att sprida det ljus jag kunde över ämnet. Jag kände mig smickrad över att mina folklorstudier tog så allvarligt och gjorde vad jag kunde för att förringa de vilda, obestämda historier som så uppenbarligen var en produkt av gammal lantlig vidskepelse. Det roade mig att finna åtskilliga bildade personer som insisterade på att ett skikt av dunkel, förvanskad sanning skulle kunna ligga bakom ryktena. Femte kassettens andra sida. De berättelser som jag sålunda gjordes uppmärksammad på kom till största delen genom tidningsurklipp. Men en historia hade en muntlig källa och upprepades för en av mina vänner i ett brev från hans mor i Hardwick, Vermont. Den typ av varelse som beskrevs var väsentligen densamma i alla fallen, men det tycktes finnas tre separata exempel inblandade. Ett associerat till Winooski-floden nära Montpellier, ett annat förknippat med västra floden i Windham-kommunen bortom Newfane och ett tredje hade sin tyngdpunkt i Passumpsic i Caledonia-kommunen ovanför Lindenville. Naturligtvis nämnde många av de spridda notiserna andra exempel, men vid analys tycktes de alla inskränka sig till dessa tre. I varje fall rapporterade lantbor sig ha sett ett eller fler mycket bizarra och upprörande föremål i det forsande vattnet som strömmade ner från de sällan besökta bergen, och det var en allmänt utbredd tendens att förena dessa syner med en primitiv, halvglömd samling av viskade legender som gamla människor återupplivade för detta tillfälle. Det som människor tyckte de såg var organiska former som inte riktigt liknade några de någonsin tidigare sett. Naturligtvis var det många människokroppar som sköljdes förbi av strömmarna under denna tragiska period, men de som beskrev dessa egendomliga former kände sig alldeles säkra på att de inte var mänskliga, trots vissa ytliga likheter i storlek och allmänna konturer. Inte heller, sa vittnarna, kunde de ha varit något slags djur känt i Vermont. De var rosaaktiga varelser omkring 1,5 meter långa, med kräftartade kroppar som bar väldiga par av ryggfenor eller hinnaktiga vingar och flera uppsättningar ledade lemmar, och med en sorts spiralformig ellipsoid täckt av en mångfald mycket korta antenner där ett huvud normalt skulle sitta. Det var verkligen anmärkningsvärt hur ingående rapporterna från olika källor tenderade att sammanfalla. Men undret blev mindre av det faktum att de gamla legenderna, som en gång var gemensamma för hela bergstrakten, erbjöd en makabert levande bild som mycket väl kan ha färgat fantasin hos alla de berörda vittnena. Det var min slutsats att sådana vittnen, i alla fallen naiva och enkla människor från avlägsna skogstrakter, hade skymtat de sönderslagna och uppsvällda kropparna av människor eller boskap i de virvlande strömmarna,
och hade låtit den halvt ihågkomna folklåren utrusta dessa ömkliga föremål med fantastiska attribut. Den gamla folklåren, på samma gång dunkel, svårgripbar och till största delen bortglömd av den nuvarande generationen, var av en högst egendomlig karaktär och speglade uppenbarligen inflytandet från ännu tidigare indianska berättelser. Jag kände väl till den fastän jag aldrig varit i Vermont genom den utomordentligt sällsynta monografin av Ely Davenport, vilken omfattar material som förmedlats muntligt av de äldsta människorna i staten. För övrigt sammanföll detta material ingående med berättelser som jag personligen hört av äldre lantbor i bergen i New Hampshire. Kort sammanfattad gav den en antydan om en dold ras av monströsa varelser som lurade någonstans bland de mer avlägsna bergen, i de högsta topparnas djupa skogar och i de mörka dalarna där vattendrag rinner fram från okända källor. Dessa varelser skymtade man sällan, men bevis på deras närvaro rapporterades av dem som hade vågat sig längre än vanligt upp för sluttningarna på vissa berg eller in i vissa djupa klyftor med branta sidor som till och med vargarna undvek. Det fanns underliga fotavtryck eller kloavtryck i leran på bäckstränder och nakna fläckar och märkliga cirklar av stenar där gräset runt omkring var bortslitet, vilka inte tycktes ha placerats eller helt och hållet formats av naturen. Det fanns också vissa hålor av problematiskt djup i bergsidorna med mynningar tilltäppta av stenblock på ett sätt som knappast var tillfälligt och med mer än en normal uppsättning av de underliga avtrycken som ledde både mot och bort från dem, om dessa avtrycks riktning verkligen kunde uppskattas rätt. Och värst av allt, det fanns de varelser som äventyrslyssna människor mycket sällan hade sett i de mest avlägsna dalarnas och de täta, lodräta skogarnas halvmörker ovanför gränserna för normal bergsklättring. Det skulle ha varit mindre olustigt om de spridda rapporterna om dessa varelser inte hade stämt så väl överens. Som det nu var hade nästan alla ryktena flera gemensamma drag. De bedyrade att varelserna var ett slags enormt ljusrött kräftdjur med många par ben och med två stora fladdermusliknande vingar mitt på ryggen. De gick ibland på alla sina ben och ibland bara på det bakersta paret och använde de andra till att transportera stora föremål av obestämbar natur. Vid ett tillfälle observerades de i ett betydande antal och en grupp av dem vadade längs en grund skogsströmfåra tre bredvid varandra i uppenbart disciplinerad formering. En gång sågs ett exemplar flyga. Den kastade sig ut från toppen av ett kalt, ödsligt berg på natten och försvann på himlen sedan dess stora, flaxande vingar för ett ögonblick hade synts i siluett mot fullmånen. Dessa varelser tycktes på det hela taget låta sig nöja med att lämna människor i fred, men ibland gjordes de ansvariga för dumdristiga individers försvinnande, speciellt personer som byggde hus allt för nära vissa byar eller allt för högt upp på vissa berg. Många trakter kom att bli kända såsom inte tillrådliga att bosätta sig i och känslan bestod långt efter att orsaken hade glömts bort. Folk kunde titta upp på vissa av de närliggande bergsbranterna med en rysning, till och med när de inte mindes hur många nybyggare som hade försvunnit och hur många bondgårdar som bränts till aska på de lägre sluttningarna av dessa ogästvänliga gröna vaktposter. Men medan varelserna enligt de tidigaste legenderna bara föreföll ha skadat dem som gjorde intrång i deras privatliv, kom det senare rapporter om deras nyfikenhet beträffande människor och om deras försök att upprätta hemliga utposter i människornas värld. Det berättades om underliga kloavtryck som sätts omkring gårdsfönster på morgonen och om sporadiska försvinnanden i trakter utanför de uppenbart hemsökta områdena. Dessutom berättades om mumlande röster som imiterade mänskligt tal och gjorde förvånande erbjudanden till ensamma vandrare på landsvägar och timmervägar i de djupa skogarna och om barn som skräms från vettet av saker som de sett eller hört där skogen trycker sig tätt in till deras gårdsplan. I det slutliga skiktet av legender, det skikt som kommer precis innan vidskepelsens tillbakagång och uppgivandet av nära kontakt med de fruktade platserna, finns det chockerande hänvisningar till eremiter och otillgängliga bönder som vid någon period i livet föreföll ha genomgått en motbjudande mental förändring och som var skydda och beryktade såsom dödliga människor som hade sålt sig till de egendomliga varelserna. I en av de nordöstra kommunerna tycktes det omkring 1800 vara modernt att anklaga excentriska och impopulära enslingar för att vara bundsförvanter till eller representanter för de avskydda varelserna.
Angående vad varelserna var varierade naturligtvis förklaringarna. Det vanliga namn man tillämpade på dem var det där eller det gamla, men andra termer användes lokalt och tillfälligt. Kanske de flesta puritanska nybyggarna rent av betraktade dem som djävulens förtrogna och gjorde dem till en utgångspunkt för förskrämda teologiska spekulationer. De som hade keltiska legendsamlingar i sitt arv, huvudsakligen det skotsk-irländska inslaget i New Hampshire, och deras släktingar som hade bosatt sig i Vermont på guvernör Wentworths kolonialförläningar, förbande dem obestämt med de onda feerna och småfolken i träsken och bergsfästningarna och skyddade sig med brottstycken av besvärjelser lämnade i arv genom många generationer. Men indianerna hade de mest fantastiska teorierna av alla. Medan olika stamlegender skilde sig åt fanns det en markerad samstämmig tilltro till vissa väsentliga detaljer. Till exempel var alla enhälligt överens om att varelserna inte hörde hemma på den här jorden. Pennacook-myterna, som var det mest konsekventa och moleriska, lärde att det bevingade kom från den stora björnen på himlen och hade gruvor i våra jordiska berg varifrån de tog en slags sten som de inte kunde få på någon annan värld. De bodde inte här, sa myterna, utan upprätthöll bara utposter och flög tillbaka med väldiga laster av sten till sina egna stjärnor i norr. De skadade bara de jordmänniskor som kom för nära dem eller spionerade på dem. Djur undvek dem med instinktivt hat, inte därför att de jagades. De kunde inte äta jordens varelser och djur utan tog med sig sin egen mat från stjärnorna. Det var illa att komma nära dem och ibland hände det att unga jägare som gick in bland deras berg aldrig kom tillbaka. Det var inte heller bra att lyssna till vad de viskade på natten i skogen med röster som lät som ett bisörande och som försökte låta som mänskliga röster. De kunde alla slags människors språk. Pennacookers, Huronas, människors i de fem nationerna, men tycktes inte ha eller behöva något eget språk. De talade med sina huvuden, vilka ändrade färg på olika sätt för att betyda olika saker. Alla legenderna, både vita och indianska, dog naturligtvis bort under 1800-talet med undantag för tillfälliga atavistiska uppblåsanden. Vermontbornas seder befästes och när deras invanda stigar och bostäder väl en gång hade upprättats enligt en viss bestämd plan mindes de allt mindre vilka farhågor och undvikanden som hade fastställt planen och ens att det hade funnits några farhågor och undvikanden. De flesta människor visste helt enkelt bara att vissa bergiga trakter ansågs synnerligen ohälsosamma, olönsamma och allmänt olycksbringande att bo i och att ju längre bort man höll sig från dem, desto bättre för en själv. Med tiden blev vanans och de ekonomiska intressernas hjulspår så djupa på de godkända platserna att det inte längre fanns någon orsak att gå utanför dem och de hemsökta bergen lämnades övergivna av en slump snarare än avsiktligt. Utom under sällsynt lokala panikstämningar var det bara sagoberättande mormödrar och tillbakablickande 90-åringar som någonsin viskade om varelser som bodde i dessa berg. Och till och med sådana viskare erkände att det inte fanns mycket att frukta från dessa varelser nu när de var vana vid närvaron av hus och bebyggelse och nu när människorna nogsamt undvek deras utvalda territorium. Allt detta hade jag länge känt till genom mitt läsande och från vissa folkliga berättelser uppsnappade i New Hampshire. När översvämningstidens rykten började dyka upp kunde jag följaktligen lätt gissa vilka fantasifulla förutsättningar som hade gett upphov till dem. Jag gjorde mig mycket besvär med att förklara detta för mina vänner och var i motsvarande grad road när flera stridslystna själar fortsatte att insistera på ett möjligt element av sanning i rapporterna. Sådana personer försökte peka på att de tidiga legenderna hade en betydande uthållighet och uniformitet och att Vermontbergens praktiskt taget outforskade natur gjorde det oklokt att vara tvärsäker på vad som kanske eller kanske inte bodde bland dem. Inte heller kunde de tystas genom min försäkring att alla myterna hade ett välkänt mönster, vanligt för större delen av mänskligheten och bestämt av tidiga perioder av fantasifulla upplevelser som alltid åstadkom samma typ av vanföreställningar. Det var meningslöst att för sådana motståndare förklara att Vermontmyterna i själva verket skilde sig föga från de universella legender om naturpersonifikationer som fyllde den antika världen med fauner och dryader och satyrer, gav idén till Kallikrasarai i det moderna Grekland
och skänkte till de vilda Wales och Irland deras dunkla anspelningar på egendomliga, små och fruktansvärda raser av grottmänniskor och underjordiska. Ingen mening heller att peka på den häpnadsväckande likartade tron hos de nepalesiska bergstammarna i den fruktade Migo eller avskyvärda snömän som otäckt lurar bland isen och stentinnarna på Himalayas toppar. När jag anförde detta bevis vände mina motståndare det mot mig genom att hävda att det måste förutsätta en verklig historicitet för de gamla berättelserna. Att det måste vittna om den faktiska existensen av en underlig äldre jordisk ras som tvingats gömma sig efter människans ankomst och dominans och som mycket väl kunde ha överlevt i reducerat antal till relativt nyligen eller till och med in i nutiden. Ju mer jag skrattade åt sådana teorier, ju mer förfäktade dessa halsstarriga vänner dem. Och tillade att till och med utan legendarvet var de nyligen inlämnade rapporterna alltför tydliga, konsekventa, detaljerade och sunt prosaiska i framförandet för att fullständigt ignoreras. Två eller tre fanatiska extremister gick så långt att de drog fram de gamla indianska berättelserna som gav de gömda varelserna ett icke-jordiskt ursprung och citerade Charles Fords orimliga böcker med deras påståenden att resande från andra världar och yttre rymden ofta har besökt jorden. De flesta av mina motståndare var emellertid rätt och slätt romantiker som envisades med att försöka överföra till verkliga livet de fantastiska berättelserna om lurande småfolk som gjorts populära genom Arthur Machens storslagna skräcklitteratur. 2. Som bara var naturligt under omständigheterna trycktes till slut denna pikanta debatt i form av brev till Arkham Advertiser, av vilka några kopierades i pressen i de Vermont-regioner varifrån översvämningshistorierna kom. Rutland Herald hade en halv sida med utdrag från breven på båda sidor, medan Brattleboro Reform tryckte om en av mina långa historiska och mytologiska översikter i sin helhet, med några åtföljande kommentarer i The Pendrifters tankeväckande spalt som stödde och applåderade mina skeptiska slutsatser. Till våren 1928 var jag nästan en välkänd figur i Vermont, trots det faktum att jag aldrig hade satt min fot i staten. Sedan kom de utmanande breven från Henry Akeley, vilka gjorde ett så djupt intryck på mig och vilka för första och sista gången förde mig till detta fascinerande rike av hopträngda gröna bråddjup och muttrande skogsbäckar. Det mesta som jag visste om Henry Wentworth Akeley var hopsamlat genom korrespondens med hans grannar och med hans enda son i Kalifornien efter mina upplevelser i hans ödsliga gård. Han var, upptäckte jag, den sista representanten på sin hemjord i en lång rad av lokalt ryktbara jurister, guvernörer och jordbrukande godsägare. Med honom hade emellertid familjen slagit om från praktiska affärer till ren vetenskap. Han hade alltså varit en framstående forskare i matematik, astronomi, biologi, antropologi och folklor vid Vermonts universitet. Jag hade aldrig tidigare hört talas om honom och han lämnade inte många självbiografiska detaljer i sin korrespondens, men redan från början insåg jag att han var en karaktärsfast, bildad och intelligent man, ehuru en eremit med mycket liten världslig förfining. Trots det otroliga i det han påstod kunde jag inte låta bli att genast ta Akeley på större allvar än jag hade tagit några av de andra utmanarna av mina åsikter. För det första befann han sig verkligen nära det aktuella fenomen, synliga och påtagliga, som han så groteskt spekulerade över. Och för det andra var han förvånansvärt villig att lämna sina slutsatser på ett preliminärt stadium som en verklig vetenskapsman. Han hade inga personliga preferenser att lägga fram och lät sig alltid vägledas av vad han ansåg vara säkra bevis. Naturligtvis ansåg jag i början att han hade begått ett misstag, men höll honom räkning för att han hade begått ett intelligent misstag och inte någon gång anslöt jag mig till en del av hans vänner vilka hänförde hans idéer och hans fruktan för de ödsliga gröna bergen till vansinne. Jag insåg att mannen var ovanligt klok och visste att det han rapporterade säkerligen måste komma från egendomliga omständigheter som förtjänar att undersökas, hur litet det än kunde ha att göra med de fantastiska orsaker han angav. Senare mottog jag från honom vissa väsentliga bevis som ställde saken i ett något annorlunda och förbryllande bisarrt ljus. Det bästa att jag, så långt som möjligt, fullständigt återger det långa brev i vilket Akeley presenterade sig och som utgjorde en så viktig milstolpe i min egen intellektuella historia. Det finns inte längre i min ägo, men jag har fortfarande i minnet varenda ord av dess olycksbådande budskap.
och återigen bekräftar jag mitt förtroende för det sunda förståndet hos den man som skrev det. Här är texten, en text som nådde mig med det gnetiga, ålderdomliga klottret hos någon som uppenbarligen inte hade umgåtts mycket med världen under sitt stillsamma, vetenskapliga liv. RFD2, Townsend Windham Company, Vermont, 5 maj 1928. Herr Albert N. Wilmoth, 118 Salton Stål St, Arkham, Massachusetts. Min bästa herre, jag har med stort intresse läst Brattleboro Reformers omtryck 23 april 28 av ert brev om de nya historierna om underliga kroppar som sätts flyta i våra översvämmade vattendrag förra hösten och om den egendomliga folklor som de så väl stämmer överens med. Det är lätt att förstå varför en främling skulle inta samma ståndpunkt som ni och till och med varför The Pendrifter håller med er. Det är den hållning som bildade personer både i och utanför Vermont i allmänhet intar och var min egen hållning som ung man, jag är nu 57 år, innan mina studier, både allmänna och i Davenports bok, fick mig att göra en del efterforskningar i delar av bergen häromkring som sällan besöks. Jag leddes in på sådana studier av de underliga gamla berättelser som jag brukade höra av äldre bönder av den mer okunniga sorten, men nu önskar jag att jag hade låtit hela saken bero. Jag kan säga, med all tillbörlig blygsamhet, att ämnet antropologi och folklor på inget sätt är främmande för mig. Jag studerade det en hel del på college och känner till de flesta av de allmänt erkända auktoriteterna som till exempel Tyler, Labuck, Fraser, Quatrefages, Murray, Ospen, Keith, Boole, G. Elliot Smith och så vidare. Det är inga nyheter för mig att berättelser om gömda raser är lika gamla som hela mänskligheten. Jag har sett nytrycken av brev från er och från dem som håller med er i Rutland Herald och antar att jag vet ungefär hur er kontrovers förhåller sig för närvarande. Vad jag nu önskar säga är att jag är rädd att era motståndare är närmare sanningen än ni själv, även om allt förnuft tycks vara på er sida. De är närmare sanningen än de själva inser, ty de dömer naturligtvis bara efter teorin och kan inte veta vad jag vet. Om jag visste lika lite om saken som de gör skulle jag inte känna mig berättigad att tro som de gör. Jag skulle vara helt och hållet på er sida. Ni kan se att jag har svårt för att komma till saken, antagligen därför att jag egentligen bävar för att komma till saken. Men summan av det hela är att jag har säkra bevis på att monstruösa varelser faktiskt bor i skogarna på de höga bergen som ingen besöker. Jag har inte sett några varelser flyta i floderna som har rapporterats, men jag har sett liknande varelser under omständigheter som jag bävar att upprepa. Jag har sett fotavtryck och har på sista tiden sett dem närmare mitt eget hem. Jag bor på Akeleys gamla ställe söder om Townsendbyn på Mörka bergets sida, än jag vågar berätta för er nu. Och jag har hört röster i skogarna på vissa ställen som jag inte ens vill börja beskriva på papper. På en plats hörde jag dem så ofta att jag tog dit en fonograf med en diktafontillsats och blankt vax, och jag ska försöka ordna så att ni får höra inspelningen jag gjorde. Jag har spelat den på maskinen för några av de gamla människorna här uppe, och en av rösterna skrämde dem nästan från vettet på grund av dess likhet med en viss röst, den sörrande röst i skogarna som Davenport nämner, som deras mormödrar har berättat om och härmat för dem. Jag vet vad folk i allmänhet tänker om en människa som talar om att höra röster, men innan ni drar några slutsatser så lyssna bara på den här inspelningen och fråga några av de äldre obygdsmänniskorna vad de tycker om den. Om ni har en normal förklaring, nåväl, men det måste ligga någonting bakom det. Ex nihilo nihil fit, som ni vet. Nu är mitt syfte med att skriva till er inte att börja en diskussion utan att ge er upplysningar vilka jag tror att en man med er smak kommer att finna ytterligt intressanta. Detta är privat. Offentligt står jag på er sida, ty vissa saker visar mig att det inte går an att människor vet för mycket om de här angelägenheterna. Mina egna studier är nu helt privata och det skulle aldrig falla mig in att säga någonting som kan dra till sig folks uppmärksamhet och få dem att besöka de platser jag har utforskat. Det är sant, fruktansvärt sant, att det finns icke-mänskliga varelser som iakttar oss hela tiden, med spioner bland oss som samlar upplysningar. Det är från en olycklig man som, om han var vid sina sinnens fulla bruk, vilket jag tror att han var en av dessa spioner som jag fick en stor del av mina ledtrådar. Han begick senare självmord, men jag har anledning att tro att det finns andra nu.
Varelserna kommer från en annan planet, kan leva i interstellär rymd och flyga genom den på klumpiga kraftfulla vingar som har en förmåga att tåla etern men som är alltför svårstyrda för att vara till någon nytta vid förflyttningar på jorden. Jag ska berätta för er om detta senare om ni inte genast avfärdar mig som en galning. De kommer hit för att få metaller från gruvor som går djupt ner under bergen och jag tror att jag vet varifrån de kommer. De skadar oss inte om vi lämnar dem i fred, men ingen kan säga vad som kommer att hända om vi blir för nyfikna på dem. Naturligtvis kunde en bra armé av män utplåna deras gruvkoloni. Det är det de är rädda för. Men om det hände skulle det komma fler utifrån, hur många som helst. De skulle lätt kunna erövra jorden men har inte försökt hittills därför att de inte har behövt det. De vill hellre låta det vara som det är för att bespara sig besväret. Jag tror de tänker göra sig av med mig på grund av det jag har upptäckt. Det finns en stor svart sten med till hälften bortnötta okända hieroglyfer som jag hittade i skogarna på Runda kullen öster om mitt hus. Och sedan jag tagit hem den blev allting annorlunda. Om de tror att jag misstänker allt för mycket kommer de antingen att döda mig eller föra mig bort från jorden till den plats de kom ifrån. De tycker om att föra bort lärda män då och då för att hålla sig underrättade om sakernas tillstånd i den mänskliga världen. Detta leder mig till mitt andra syfte med att vända mig till er, nämligen att be er att tysta ner den pågående debatten snarare än att ge den mer publicitet. Folk måste hållas borta från dessa berg, och för att åstadkomma detta borde inte deras nyfikenhet väckas ytterligare. Gudarna ska veta att det är farligt nog ändå eftersom promotorer och egendomsagenter översvämmar Vermont med jordar av sommarmänniskor som invaderar de vilda platserna och täcker bergen med billiga stugor. Jag välkomnar vidare kontakter med er och ska försöka skicka er den där inspelningen och den svarta stenen som är så nött att fotografier inte visar mycket, express om ni vill. Jag säger försöka därför att jag tror att dessa varelser har en förmåga att manipulera med saker här omkring. På en gård nära byn finns en vresig, hemlighetsfull kar vid namn Brown som jag tror är deras spion. Lite i taget försöker de utestänga mig från världen därför att jag vet för mycket om deras värld. De har det mest häpnadsväckande sätt att ta reda på vad jag gör. Ni kanske inte ens får det här brevet. Jag tror att jag kommer att bli tvungen att lämna den här delen av landet och bosätta mig hos min son i San Diego, Kalifornien, om saker och ting blir värre, men det är inte lätt att ge upp den plats man föddes på och där ens familj har bott i 6 generationer. Likaså skulle jag knappast våga sälja det här huset till någon nu när varelserna har börjat uppmärksamma det. Det verkar som om de försöker ta tillbaka den svarta stenen och förstöra inspelningen, men det tänker jag inte tillåta om jag har något att säga till om. Mina stora polishundar håller dem alltid tillbaka, ty det finns mycket få här ännu så länge och de rör sig väldigt klumpigt. Som jag har sagt är deras vingar inte till särskilt stor nytta för korta flygturer på jorden. Jag är på vippen att tyda den där stenen på ett mycket fruktansvärt sätt och med era kunskaper i folklor kan ni kanske fylla i det saknade leden tillräckligt för att hjälpa mig. Jag antar att ni vet allt om de förfärliga myter som föregår människans ankomst till jorden, jag, Sotot och Cthulhu-cyklerna, som det görs antydningar om i Necronomicon. Jag hade tillgång till en kopia av den en gång och hör att ni har en i ert collegebibliotek bakom lås och bom. Avslutningsvis, herr Wilmoth, tror jag att vi med våra respektive studier kan vara till stor nytta för varandra. Jag vill inte utsätta er för någon fara och jag antar att jag borde varna er för att innehavet av stenen och inspelningen inte kommer att vara särskilt tryggt. Men jag tror att ni kommer att finna varje risk värd att ta för kunskapens skull. Jag tänker köra ner till Newfane eller Brattleboro för att skicka allt som ni tillåter att jag skickar, ty expresskontoren där är mer att lita på. Jag bör kanske nämna att jag lever alldeles ensam nu eftersom jag inte kan behålla anställd hjälp längre. De vill inte stanna på grund av de varelser som försöker komma nära huset på natten och som får hundarna att skälla oupphörligt. Jag är glad att jag ännu inte hade blivit så djupt invecklad i den här saken medan min fru levde, ty det skulle ha gjort henne tokig. I hopp om att jag inte otillbörligt besvärar er och att ni kommer att besluta er för att ta kontakt med mig snarare än att kasta det här brevet i papperskorgen som en galningsfantiserande, förblir jag er förbundne Henry W. Akeley. P.S. Jag gör några extra kopior av vissa fotografier tagna av mig, vilka jag tror kommer att hjälpa till att bevisa ett antal av de detaljer jag har berört.
De gamla människorna tycker de är monstruöst verklighetstrogna. Jag ska skicka er dessa mycket snart om ni är intresserad. HWA. Det skulle vara svårt att beskriva min känsla när jag läste detta egendomliga dokument för första gången. Enligt alla normala regler borde jag ha skrattat högre åt dessa orimligheter än åt de långt beskedligare teorier som tidigare hade gjort mig munter. Ändå var det någonting i brevets ton som fick mig att ta det på paradoxalt allvar. Inte så att jag för ett ögonblick trodde på den gömda rasen från stjärnorna som min brevskrivare talade om, men så att jag, efter en del betänkliga inledande tvivel, började känna mig egendomligt säker på hans förstånd och uppriktighet och på hans konfrontation med några verkliga men märkliga och onormala fenomen som han inte kunde förklara utom på detta fantasifulla sätt. Det kunde inte vara som han trodde, funderade jag, men å andra sidan kunde det vara värt att undersöka. Mannen verkade överdrivet upphetsad och orolig för någonting, men det var svårt att tro att det saknade all grund. Han var så klar och logisk på vissa sätt, och när allt kom omkring passade hans historia så förbluffande väl in i några av de gamla myterna, till och med de mest orimliga indianska legenderna. Att han verkligen hade hört oroande röster i bergen och verkligen hade hittat den svarta sten som han talade om var fullt möjligt trots de förryckta slutsatser han hade dragit. Slutsatser som antagligen framkastats av den man som hade påstått sig vara en spion åt de yttre varelserna och senare hade begått självmord. Det var lätt att sluta sig till att denne man måste ha varit fullständigt galen, men att han antagligen på sitt sätt gav ett intryck av yttre logik som fick den naive Akeley, redan inställd på sådana saker genom sina folklorstudier, att tro på hans berättelse. Vad beträffar den senaste utvecklingen, det framgick av hans oförmåga att behålla anställd hjälp att Akeleys enklare lantliga grannar var lika övertygade som han om att hans hus var belägrat av mystiska varelser på natten. Hundarna skällde verkligen också. Och sedan var det här med inspelningen som jag inte kunde annat än tro att han hade skaffat sig på det sätt han sa. Det måste betyda någonting, antingen djurljud bedrägligt likt mänskligt tal eller talet från någon gömd nattetid spökande mänsklig varelse som förfallit till ett stadium inte mycket högre än lägre ljus. Från detta gick mina tankar tillbaka till den svarta hieroglyfstenen och till spekulationer över vad den kunde betyda. Och sedan, hur var det med fotografierna som Akeley sa att han skulle skicka och som de gamla människorna hade funnit så övertygande fruktansvärda? När jag läste om den gnetiga skriften kände jag som aldrig tidigare att mina godtrogna motståndare kanske var närmare sanningen än jag hade medgett. När allt kom omkring skulle det kunna finnas några underliga och kanske ärftligt missbildade utstötta varelser i det där skydda bergen, om än inte någon sådan ras av stjärnfödda monster som folklåren hävdade. Och om det var så, skulle närvaron av egendomliga kroppar i de översvämmade vattendragen inte vara helt otrolig. Var det alltför förmätet att anta att både de gamla legenderna och de nyligen komna rapporterna hade så mycket verklighet bakom sig? Men på samma gång som jag hyste dessa tvivel skämdes jag över att något så fantastiskt bisarrt som Henry Akeleys befängda brev hade framkallat dem. Till slut svarade jag på Akeleys brev, anslog en ton av vänligt intresse och utbad mig om vidare detaljer. Hans svar kom nästan med vändande post och innehöll enligt löfte ett antal Kodak-bilder av scener och föremål som illustrerade det som han hade att berätta. När jag kastade en blick på dessa bilder medan jag tog ut dem ur kuvertet fick jag en underlig känsla av fruktan och närhet till förbjudna ting. Ty trots otydligheten hos de flesta av dem hade de en fördömt suggestiv kraft som intensifierades av det faktum att de var äkta fotografier, verkliga optiska förbindelser med det som de avbildade och produkten av en personlig överföringsprocess utan förutfattad mening, felbarhet eller osanning. Ju mer jag tittade på dem, desto mer insåg jag att min allvarliga bedömning av Akeley och hans historia inte hade varit oberättigad. Förvisso innehöll dessa bilder avgörande bevis på någonting i Vermontbergen som åtminstone låg långt utanför vår allmänna kunskaps- och trosradie. Det värsta av allt var fotavtrycken, en bild tagen där solen lyste på en gyttjefläck någonstans i ett övergivet högland. Detta var inte någon tarvlig förfalskning, det kunde jag se med detsamma. Ty de skarpt markerade småstenarna och gräsbladen i synfältet lämnade en tydlig mätare på skalan och uteslöt möjligheten till en bedräglig dubbelexponering.
Jag har kallat föremålet ett fotavtryck, men kloavtryck vore en bättre term. Till och med nu kan jag knappt beskriva det utom att säga att det var otäckt kräftliknande och att det tycktes finnas en viss tvetydighet vad beträffar dess riktning. Det var inte något särskilt djupt eller färskt avtryck, men verkade vara ungefär så stort som en normal mansfot. Från en central trampdyna sköt par av sågtandade kniptänger ut i motsatta riktningar. Deras funktion var helt obegriplig om verkligen hela föremålet uteslutande var ett rörelseorgan. Ett annat fotografi, uppenbarligen en tidsexponering tagen i djup skugga, visade mynningen till en skogsbygdsgrotta med en regelbundet rund sten som täppte till öppningen. På den bara marken framför den kunde man precis urskilja ett tätt nätverk av underliga spår, och när jag studerade bilden med ett förstoringsglas kände jag mig obehagligt säker på att spåren liknade det på den andra bilden. En tredje bild visade en druidliknande cirkel av stående stenar på toppen av ett öde berg. Runt omkring den kryptiska cirkeln var gräset nedtrampat och bortslitet, men jag kunde inte upptäcka några fotavtryck ens med förstoringsglaset. Platsens ytterligt avlägsna läge märktes tydligt på det formliga hav av obebodda berg som utgjorde bakgrunden och sträckte sig bort mot en disig horisont. Men om den mest oroande av alla bilderna var den av fotavtrycket, var den mest besynnerligt suggestiva den av den stora svarta stenen funnen i skogarna på Runda kullen. Akeley hade fotograferat den på något som uppenbarligen var hans skrivbord, så jag kunde se rader av böcker och en byst av Milton i bakgrunden. Föremålet hade, så vitt man kunde bedöma, stått vertikalt mot kameran och hade en något oregelbunden yta på 3x6 decimeter. Men att säga något bestämt om den ytan eller om hela klumpens allmänna form trotsar nästan språkets förmåga. Vilka främmande geometriska principer som hade styrt uthuggningen av den, ty konstgjort uthuggen var den förvisso, kunde jag inte ens börja gissa, och aldrig förr hade jag sett någonting som föreföll mig så egendomligt och omisskännligt främmande för den här världen. Av hieroglyferna på ytan kunde jag urskilja mycket få, men en eller två som jag såg gav mig en riktig chock. Naturligtvis kunde de vara falska, ty andra än jag hade läst den monstruösa och avskydda Necronomicon av den galne araben Abdul al-Hazred. Men trots det rös jag när jag kände igen vissa ideogram som studier hade lärt mig att förbinda med det mest hårresande och hädiska rykte om varelser som hade haft någon slags galen halvexistens innan jorden och de andra innervärldarna i solsystemet fanns till. Av de fem återstående bilderna var tre kärr- och bergscener som tycktes bära spår av dold och fördärvlig besittning. En annan var av ett konstigt märke i marken mycket nära Akeleys hus, vilket han sade sig ha fotograferat morgonen efter en natt då hundarna hade skällt våldsammare än vanligt. Det var mycket suddigt och man kunde egentligen inte dra några säkra slutsatser av det, men det verkade faktiskt förfärligt likt det där andra märket eller kloavtrycket fotograferat på det ödsliga höglandet. Den sista bilden var av Akeleys ställe, ett prydligt vitt hus med två våningar och vind omkring 125 år gammalt och med en välvårdad gräsmatta och stenkantade gångar som ledde fram till en smakfullt snidad georgiansk port. Det fanns flera väldiga polishundar på gräsmattan vilka tryckte nära in till en man med ett trevligt ansikte och ett kortklippt grått skägg som jag antog var Akeley själv. Sin egen fotograf kunde man sluta sig till av den slangförsedda bollen i hans högra hand. Från bilderna vände jag mig till själva det tjocka, tättskrivna brevet och var under de närmaste 3 timmarna försänkt i en avgrund av obeskrivlig fasa. Där Akeley tidigare bara hade angett huvuddragen gick han nu in i minsta detalj och presenterade långa återgivningar av ord som han hört i skogarna på natten, långa redogörelser för monstruösa, rosaaktiga former som iakttagits i busksnåren i skymningen på bergen och en fruktansvärd kosmisk skildring som vittnade om djup och mångsidig lärdom tillämpad på de ändlösa förflutna samtalen med den galne självutnämnde spionen som hade begått självmord. Jag fann mig möta namn och termer som jag hade hört någon annanstans i det mest ohyggliga sammanhang. Yogot, Storuktulhu, Tzathogwa, Yogsotot, Rulie, Nyarlathotep, Azahot, Hastur, Jan, Läng, Hallisjön, Betmora, Det gula tecknet, Lmurkatulos, Bran
och magnum innominandum och drogs tillbaka genom namnlösa eoner och ofattbara dimensioner till världar av äldre yttre väsen, vilka den tokige författaren till Necronomicon bara hade gjort en mycket vag uppskattning av. Han berättade om det ursprungliga livets avgrunder och om vattendragen som hade runnit ner därifrån och till slut om den lilla å från ett av dessa vattendrag som hade blivit invecklad i vår egen jords öden. Det gick runt för mig och det jag tidigare hade försökt bortförklara saker började jag nu tro på det mest onormala och otroliga under. Den imponerande samlingen av viktiga bevis var fördömt stor och överväldigande och Akelys svala vetenskapliga attityd, en attityd så oändligt avlägsen den dementa, den fanatiska, den hysteriska eller ens den överdrivet spekulativa, hade en kolossal effekt på min åsikt och bedömning. När jag lade det skrämmande brevet åt sidan kunde jag förstå de farhågor han hade kommit att hysa och var beredd att göra allt i min makt för att hålla folk borta från det där vilda, hemsökta bergen. Till och med nu, när tiden har försvagat intrycket och fått mig att halvt ifrågasätta mina egna upplevelser och hemska tankar, finns det saker i det där brevet från Akely som jag inte skulle citera eller ens forma till ord på papper. Jag är nästan glad att brevet och inspelningen och fotografierna är borta nu, och jag önskar, av skäl som jag snart ska klargöra, att den nya planeten bortom Neptunus inte hade blivit upptäckt. Med läsandet av detta brev upphörde mitt offentliga debatterande om Vermontfasorna för gott. Argument från motståndare förblev obesvarade eller avfärdades med löften och till slut rann kontroversen ut i sanden. Under den senare delen av maj och juni korresponderade jag oavbrutet med Akely, men då och då försvann ett brev så att vi blev tvungna att gå igenom materialet igen och göra åtskilligt mödosamt dubbelarbete. Vad vi som helhet försökte göra var att utbyta erfarenheter om dunkla, mytologiska, vetenskapliga frågor och uppnå en tydligare korrelation av Vermontfasorna med den allmänna samlingen primitiva världslegender. Vi kom till exempel till den slutsatsen att dessa morbiditeter och den djävulske Migo från Himalaya var en och samma ordning av förkroppsligad mardröm. Det fanns också högst intressanta zoologiska hypoteser som jag skulle ha remitterat till professor Dexter på mitt eget college om det inte vore för Akelys enträgna uppmaning att inte berätta för någon annan om saken. Om det verkade som om jag inte lyder den uppmaningen nu är det bara därför att jag tror att en varning för det där avlägsna Vermontbergen och för de Himalaya-toppar som djärva utforskare är mer och mer beslutna att bestiga på det här stadiet bidrar mer till den allmänna säkerheten än tystnad skulle göra. En särskild sak som vi banade väg för var en tolkning av hieroglyferna på den där avskyvärda svarta stenen. En tolkning som verkligen sätter oss i besittning av hemligheter som är djupare och mera svindlande än några människan tidigare känt till. 3. Mot slutet av juni kom fonografrullen, skickad från Brattleboro eftersom Akely inte litade på förhållandena på bibanan norr om denna plats. Han kände sig allt mer utsatt för spioneri, förvärrad genom förlusten av några av våra brev, och pratade mycket om det lömska dåd som utförts av vissa män vilka han betraktade som de gömda varelsernas redskap och agenter. Mest av alla misstänkte han den buttre bonden Walter Brown som bodde ensam på ett förfallet ställe på bergssidan nära de djupa skogarna och som ofta sågs stå och hänga i gathörnen i Brattleboro, Bellew Falls, New Fane och södra Londonderry på det mest oförklarliga och till synes omotiverade sätt. Han kände sig övertygad om att Browns röst var en av dem han hade råkat höra vid ett visst tillfälle i ett mycket fruktansvärt samtal, och han hade en gång nära Browns hus hittat ett fotavtryck eller kloavtryck som skulle kunna ha den mest olycksbådande betydelse. Det hade varit besynligt nära några av Browns egna fotavtryck, fotavtryck som var vända mot det. Därför skickades rullen från Brattleboro, dit Akely körde i sin Fordbil längs de ödsliga avsides liggande vägarna i Vermont. Han bekände i ett åtföljande meddelande att han började bli rädd för de vägarna och att han nu inte ens åkte in till Townsend efter förråd utom mitt på ljusa dagen. Det var farligt, upprepade han om och om igen, att veta för mycket såvida man inte var mycket långt ifrån dessa tysta och problematiska berg. Han skulle tämligen snart åka till Kalifornien för att bo hos sin son, även om det var svårt att lämna en plats där alla ens minnen och släktingar var samlade.
Innan jag provade rullen på den allmänna apparat som jag lånade i administrationsbyggnaden på college gick jag noggrant igenom allt förklarande material i Akleys olika brev. Denna rulle, hade han sagt, hade spelats in omkring klockan 1 på morgonen den 1 maj 1915 nära den tilltäppta mynningen till en grotta där Mörka bergets skogklädda västra sluttning höjer sig upp ur Lees kärr. Platsen hade alltid varit ovanligt hemsökt av egendomliga röster, vilket var orsaken till att han hade tagit dit fonografen, diktafonen och den blanka rullen i hopp om resultat. Tidigare erfarenheter hade sagt honom att valborgsmässoafton, den förfärliga sabbatsnatten i underjordiska europeiska legender, antagligen skulle vara mer givande än något annat datum och blev inte besviken. Det var emellertid värt att notera att han aldrig mer hörde röster på just den platsen. Till skillnad från de flesta avlyssnade skogsrösterna var innehållet på rullen kvasiritualistiskt och inbegrep en uppenbart mänsklig röst som Akeley aldrig hade kunnat placera. Den var inte Browns utan tycktes tillhöra en mer kultiverad man. Den andra rösten var emellertid den verkligt springande punkten. Ty denna var det fördömda surrande som inte hade några mänskliga drag trots det mänskliga ord som den yttrade med god engelsk grammatik och en lärd accent. Inspelningsapparaten och diktafonen hade inte fungerat bra hela tiden och hade naturligtvis varit i ett ofördelaktigt läge på grund av den avlyssnade ritualens avlägsna och dämpade natur. Därför blev det faktiska tal som registrerades mycket fragmentariskt. Akeley hade gett mig en utskrift av sin tolkning av de talade orden och jag ögnade igenom detta igen medan jag förberedde apparaten för uppspelning. Texten var dunkelt mystisk snarare än öppet hemsk, men kunskapen om dess ursprung och inspelningssätt förlänade den all den associativa fasa som vilka ord som helst mycket väl kan rymma. Jag ska här återge den så fullständigt som jag kommer ihåg den, och jag är ganska säker på att jag kan den korrekt utantill, inte bara efter att ha läst utskriften utan efter att ha spelat själva rullen om och om igen. Det är inte någonting som man skulle kunna glömma så lätt. Ljud som är omöjliga att urskilja. En kultiverad manlig människoröst. Är skogens herre ända till och längmännens gåvor, så från nattens brunnar till rymdens avgrunder och från rymdens avgrunder till nattens brunnar för alltid den store Cthulhus lov, satt Huguas lov och hans som inte får nämnas vid namn, för alltid deras lov och överflöd till skogarnas svarta get, Ie, Shub Niggurath. Geten med 1000 ungar. En surrande imitation av mänskligt tal. Lä, Shub Niggurath, skogarnas svarta get med 1000 ungar. Människoröst. Och det har skett att skogarnas herre som är 7 och 9 nerför onyxtrappan. Tributer till honom i avgrunden, Azathoth, han om vilken du har lärt oss underverk. På nattens vingar ut bortom rymden, ut bortom till detta varav Yuggoth är det yngsta barnet som rullar fram i svart eter vid kanten. Surrande röst. Gå ut bland människor och sök deras vägar så att han i avgrunden får veta. För Nyarlathotep, mäktig budbärare, måste allting berättas. Och han skall ikläda sig människoskepnaden, vaxmasken och skruden som döljer och komma ner från 7 solars värld för att håna. Mänsklig röst. Nyarlathotep, stor budbärare, överbringare av sällsam glädje till Yuggoth genom tomma rymden, fader till de miljoner gynnade, smygjägare bland. Talet avbrutet vid rullens slut. Så löd orden som jag skulle lyssna efter när jag startade fonografen. Det var med en antydan till verklig fruktan och motvilja som jag tryckte ner handtaget och hörde det inledande raspande ljudet från safirspetsen. Och jag var glad att de första svaga, fragmentariska orden var med en människoröst. En djup, bildad röst som vagt verkade vara en Boston-accent och som förvisso inte tillhörde någon infödd i Vermontbergen. Medan jag lyssnade till den redsamt svaga återgivningen tyckte jag mig finna talet identiskt med Akeleys omsorgsfullt preparerade utskrift. På den mässade med den där djupa Boston-rösten. Ie, Shub Niggurath, geten med 1000 ungar. Och sedan hörde jag den andra rösten. Än idag ryser jag retrospektivt när jag tänker på vilket starkt intryck den gjorde på mig, trots att jag var förberedd genom Akeleys redogörelser.
De för vilka jag senare har beskrivit inspelningen uppger sig inte kunna finna något annat än tarvligt bedrägeri eller vansinne i den. Men kunde de själva höra den fördömda saken eller läsa hela Akleys korrespondens, särskilt det där fruktansvärda och encyklopediska andra brevet, vet jag att de skulle tycka annorlunda. Det är ändå väldigt synd att jag inte lät bli att lyda Akeley och spelade rollen för andra. Också väldigt synd att alla hans brev gick förlorade. För mig, med mitt förstahandsintryck av de faktiska ljuden och med min kunskap om bakgrunden och kringliggande omständigheter, var rösten något ohyggligt. Den följde snabbt människorösten i ritualens svar, men i min fantasi var den ett makabert eko som svävade fram genom ofattbara avgrunder från ofattbara yttre helveten. Det är nu mer än 2 år sedan jag för sista gången spelade upp denna hädiska vaxrulle. Men i denna stund och i alla andra stunder kan jag fortfarande höra det där svaga, djävulska surrandet som det nådde mig första gången. Ie, Shub-Nikorat, skogarnas svarta get med 1000 ungar. Men trots att den rösten alltid finns i mina öron har jag ännu inte kunnat analysera den tillräckligt väl för en grafisk beskrivning. Den lät som brummandet från någon vidrig, ofantlig insekt klumpigt format till en främmande arts artikulerade tal. Och jag är fullständigt säker på att det organ som frambringade den inte kan ha någon likhet med människans röstorgan eller egentligen med något av däggdjurens. Det fanns säregenheter hos klang, omfång och övertoner som placerade detta fenomen helt och hållet utanför mänsklighetens och jordelivets sfär. Dess plötsliga ankomst den där första gången bedövade mig nästan och jag lyssnade genom resten av inspelningen i en slags tankspridd förvirring. När det längre surrande avsnittet kom blev det en skarp intensifiering av den känsla av hädisk oändlighet som hade gjort ett starkt intryck på mig under det kortare och tidigare avsnittet. Till sist slutade inspelningen abrupt under ett ovanligt tydligt tal av den mänskliga Boston-rösten. Men jag satt och stirrade dumt långt efter att apparaten automatiskt hade stannat. Jag behöver väl knappast säga att jag spelade denna uppskakande rulle många fler gånger och att jag gjorde omfattande försök att analysera och kommentera i tankeutbyten med Akeley. Det vore både meningslöst och förvirrande att här upprepa alla slutsatser vi drog. Men jag kan antyda att vi kom överens om att tro att vi hade lyckats skaffa en ledtråd till källan för några av de mest motbjudande ursprungliga sederna i mänsklighetens kryptiska äldre religioner. Det verkade också uppenbart för oss att det fanns urgamla och väl etablerade förbindelser mellan de gömda yttre varelserna och vissa medlemmar av den mänskliga rasen. Hur omfattande dessa förbindelser var och hur deras situation idag skulle kunna jämföras med deras situation under tidigare perioder hade vi ingen möjlighet att gissa. Dock fanns det i bästa fall plats för en obegränsad mängd skräckinjagande spekulationer. Det tycktes finnas en fruktansvärd uråldrig koppling i flera bestämda stadier mellan människa och namnlös oändlighet. Hädelserna som uppträdde på jorden, antyddes det, kom från den mörka planeten Yuggot vid kanten av solsystemet. Men denna var i sin tur endast den tätbefolkade utposten för en förskräcklig interstellär ras vars yttersta ursprung måste ligga långt utanför till och med Einsteins rum-tidskontinuum eller största kända kosmos. Under tiden fortsatte vi att diskutera den svarta stenen och bästa sättet att få den till Arkham, eftersom Akeley bedömde det som oklokt att jag skulle besöka honom på platsen för hans mardrömsstudier. Av en eller annan orsak var Akeley rädd för att anförtro föremålet till någon ordinarie eller förväntad transportrutt. Hans slutliga förslag var att ta den genom landet till Bellow Falls och skicka den på Boston och Maine-nätet genom Keene, Winchton och Fitchburg, även om detta skulle kräva att han körde längs något ödsligare och skogrikare bergsvägar än huvudleden till Brattleboro. Han sa att han, när han hade skickat fonografrullen, hade lagt märke till en man vid expresskontoret i Brattleboro, vars agerande och utseende hade varit långt ifrån lugnande. Denne man hade verkat allt för angelägen att prata med tjänstemännen och hade tagit det tåg med vilket skivan sändes. Akeley bekände att han inte hade känt sig riktigt lugn angående rullen förrän han hörde från mig att den mottagits oskadd. Vid ungefär den här tiden, andra veckan i juli, kom ett annat av mina brev på avvägar, vilket jag fick veta i ett oroligt meddelande från Akeley.
Efter det uppmanade han mig att inte längre adressera hans brev till Townsend utan skicka all post CO Postrestante till Brattleboro dit han skulle göra täta turer antingen i sin bil eller med busslinjen som nyligen hade ersatt passagerartrafiken på den eftersläpande järnvägsbibanan. Jag kunde förstå att han höll på att bli allt oroligare, ty han berättade in i minsta detalj om hundarnas tilltagande skällande de nätter då inte månen sken och om det färska kloavtryck han ibland hittade på vägen och i leran på bakre delen av sin gård när morgonen kom. En gång berättade han om en veritabel armé av avtryck uppställda i en rad mittemot en lika tät och beslutsam rad av hundavtryck och skickade en avskyvärt upprörande Kodak-bild för att bevisa det. Det var efter en natt då hundarna hade överträffat sig själva i att skälla och tjuta. På morgonen onsdagen den 18 juli mottog jag ett telegram från Bellow Falls i vilket Akeley sa att han skickade den svarta stenen express över B&M på tåg nummer 5508 som lämnade Bellow Falls klockan 12.15 normaltid och skulle anlända till norra station i Boston klockan 16.12. Det borde, räknade jag ut, komma upp till Arkham åtminstone senast nästa dag vid middagstid och således stannade jag inne hela torsdagsmorgonen för att ta emot det. Men middagstiden kom och gick utan att den kom och när jag telefonerade ner till expresskontoret upplystes jag om att det inte hade anlänt någon sändning till mig. Min nästa åtgärd, utförd under en växande oro, var att ringa ett rikssamtal till expressombudet på norra station i Boston och jag var knappast förvånad över att få veta att min försändelse inte hade kommit fram. Tåg nummer 5508 hade kommit in bara 35 minuter för sent dagen innan men hade inte innehållit någon låda adresserad till mig. Ombudet lovade emellertid att anställa en ingående efterforskning och jag avslutade dagen med att skicka Akeley ett nattbrev och skissera situationen. Med lovvärd snabbhet kom en rapport från Bostonkontoret följande eftermiddag då ombudet telefonerade så snart han fått reda på fakta. Det verkade som om järnvägens expresstjänsteman på nummer 5508 hade kunnat erinra sig en episod som skulle kunna ha ett klart samband med min förlust. En dispyt med en mager, rödblond man med underlig röst och lantligt utseende när tåget väntade i Keene, New Hampshire, strax efter klockan 13 normaltid. Mannen, sa han, var högligen upprörd över en tung låda som han påstod sig vänta, men som varken fanns på tåget eller införd i bolagets böcker. Han hade uppgett namnet Stanley Adams och hade haft en sådan egendomligt tjock, sörrande röst att det gjorde tjänstemannen onormalt yr och sömnig att lyssna på honom. Tjänstemannen kunde inte komma ihåg exakt hur samtalet hade slutat men mindes att han ryckt till och vaknat helt när tåget började röra sig. Bostonombudet tillade att denne tjänsteman var en ung man vars absoluta trovärdighet och pålitlighet inte ifrågasattes med kända antecedentia och lång tid i bolaget. Den kvällen åkte jag till Boston för att ha ett samtal med tjänstemannen personligen efter att ha fått hans namn och adress från kontoret. Han var en uppriktig, sympatisk karl men jag insåg att han inte kunde lägga någonting till sin ursprungliga redogörelse. Undligt nog var han knappast säker på att han ens kunde känna igen den egendomlige frågande personen igen. Jag förstod att han inte hade något mer att berätta, återvände till Arkham och satt uppe till morgonen och skrev brev till Akeley, till expressbolaget och till polismyndigheten och stationsombudet i Keene. Jag kände att mannen med den underliga rösten som så egendomligt hade påverkat tjänstemannen måste spela en väsentlig roll i den olycksbådande affären och hoppades att de anställda på Keene-stationen och telegrafkontorets register skulle kunna berätta något om honom och om hur han råkade göra sin förfrågan vid den tid och på den plats som han gjorde. Jag måste emellertid medge att ingen av mina undersökningar gav något resultat. Mannen med den underliga rösten hade verkligen blivit iakttagen vid Keene-stationen tidigt på eftermiddagen den 18 juli och en dagdrivare tycktes vagt sätta honom i samband med en tung låda. Men han var helt okänd och hade inte setts förut eller senare. Han hade inte besökt telegrafkontoret eller mottagit något meddelande så vitt man visste. Inte heller hade något meddelande som på goda grunder skulle kunna anses som en bekräftelse på den svarta stenens närvaro på nummer 5508 kommit genom kontoret till någon. Naturligtvis förenade sig Akeley med mig i dessa efterforskningar och åkte till och med själv till Keene för att fråga ut människorna omkring stationen. Men hans attityd gentemot affären var mer fatalistisk än min. Han tycktes anse förlusten av lådan som ett olycksbådande och hotfullt förverkligande av oundvikliga tendenser och hade inget egentligt hopp alls om att återfinna den.
Han talade om de obestridliga telepatiska och hypnotiska krafterna hos bergsvarelserna och deras agenter och antydde i ett brev att han inte trodde att stenen längre fanns på denna jorden. Jag för min del var vederbörligen uppbragt, ty jag hade känt att det åtminstone fanns en chans att lära sig ingående och förvånande ting av de gamla, otydliga hieroglyferna. Saken kunde ha legat och gnagt bittert i mitt sinne om inte Eiklis omedelbart påföljande brev ledde fram till en ny fas i hela det hemska bergsproblemet som genast fångade hela min uppmärksamhet. 4. De okända varelserna, skrev Eikli med en stil som blivit patetiskt darrig, hade börjat omringa honom med en helt ny beslutsamhet. Hundarnas nattliga skällande varje gång månen var svag eller frånvarande var nu ohyggligt, och man hade försökt ofreda honom på de ödsliga vägar han måste passera på dagen. Den 2 augusti, medan han var på väg till byn i sin bil, hade han funnit en trädstam lagd över hans väg på en plats där landsvägen gick genom ett brett stycke skog, medan det rasande skällandet från de två stora hundarna hade med sig allt för väl sa honom vilka varelser som måste ligga på lur i närheten. Vad som skulle ha hänt om inte hundarna hade varit där vågade han inte gissa, men nu gick han aldrig ut utan åtminstone två ur sin trogna och starka flock. Andra vägäventyr hade inträffat den 5 och 6 augusti. Ett skott som snuddade vid bilen vid ett tillfälle och hundarnas skällande som berättade om närvaron av oheliga skogsvarelser vid det andra. Den 15 augusti mottog jag ett vanvettigt brev som högligen oroade mig och som fick mig att önska att Eikli kunde uppge sin ensamma förtegenhet och anlita lagens hjälp. Det hade hänt hemska saker natten mellan den 12 och 13. Skott avlossades utanför gården och 3 av de 12 stora hundarna hade hittats ihjälskjutna på morgonen. Det fanns otaliga mängder kloavtryck på vägen med Walter Browns mänskliga avtryck däribland. Eikli hade börjat ringa till Brattleboro efter fler hundar, men telefonen hade tystnat innan han hann säga särskilt mycket. Senare åkte han till Brattleboro i sin bil och fick där veta att linjearbetare hade hittat huvudkabeln prydligt avklippt på ett ställe där den gick genom de ödsliga bergen norr om New Fane. Men han skulle just börja hemfärden med 4 nya fina hundar och flera lådor ammunition till sitt storvildsrepetergevär. Brevet var skrivet på postkontoret i Brattleboro och kom fram till mig utan försening. Min attityd gentemot affären höll vid det här laget snabbt på att glida över från en vetenskaplig till en förskräckt personlig. Jag var orolig för Eikli i hans avlägsna, ensamma gård och halvt om halvt orolig för mig själv på grund av mitt nu definitiva samband med det egendomliga bergsproblemet. Det hela sträckte sig så långt ut. Skulle det dra in mig och uppsluka mig? I svaret på hans brev anmodade jag honom att söka hjälp och antydde att jag själv kanske skulle vidta åtgärder om han inte gjorde det. Jag talade om att besöka Vermont personligen trots hans önskemål och om att hjälpa honom att förklara situationen för de behöriga myndigheterna. Till svar mottog jag emellertid bara ett telegram från Bellow Falls som löd sålunda. Förstår er synpunkt men kan inte göra någonting. Vidta inga åtgärder, ty det skulle bara kunna skada båda. Vänta på förklaring. Henry Eikli. Men affären fördjupades stadigt. Då jag svarat på telegrammet mottog jag ett darrigt meddelande från Eikli med de förvånande nyheterna att han aldrig hade skickat telegrammet och heller inte hade fått det brev från mig på vilket det var ett tydligt svar. Hans skyndsamma efterforskningar i Bellow Falls hade visat att meddelandet hade lämnats in av en egendomlig man med rödblont hår och en underligt tjock surrande röst, men mer än detta fick han inte veta. Tjänstemannen visade honom originaltexten som den klottrats ner med blyertspenna av avsändaren, men handstilen var totalt obekant. Det var anmärkningsvärt att underskriften var felstavad, A-K-E-L-Y utan ett andra E. Vissa gissningar var oundvikliga, men i det uppenbara krisläget stannade han inte för att vidareutveckla dem. Han talade om att fler hundar hade dött och att han köpt ännu fler och att utbytet av gevärseld hade blivit ett fast ihållande inslag varje månlös natt. Browns avtryck och avtrycken av åtminstone en eller två andra mänskliga figurer med skor fanns nu regelbundet bland kloavtrycken på vägen och på baksidan av gården. Det var, erkände Eikli, en ganska sorglig historia och inom kort skulle han förmodligen bli tvungen att flytta till sin son i Kalifornien antingen han kunde sälja det gamla stället eller ej. Men det var inte lätt att lämna den enda plats som han verkligen kunde tänka på som hem.
Han måste försöka stå ut lite längre. Kanske kunde han skrämma iväg inkräktarna, i synnerhet om han öppet gav upp alla vidare försök att genomskåda deras hemligheter. Jag skrev genast till Akeley, upprepade mina erbjudanden om hjälp och talade åter om att besöka honom och hjälpa honom att övertyga myndigheterna om hans hemska fara. I sitt svar verkade han vara mindre emot den planen än hans tidigare attityd skulle ha fått den att förutspå, men sa att han skulle vilja vänta lite längre, tillräckligt länge för att få sina saker i ordning och försona sig med tanken på att lämna ett nästan makabert omhuldat födelsehus. Folk såg med misstänksamhet på hans studier och spekulationer och det vore bättre att lugnt ge sig av utan att framkalla kaos i trakten och väcka vitt spridda tvivel angående hans egen mentala hälsa. Han hade fått nog, det erkände han, men han ville göra en värdig sorti om han kunde. Detta brev nådde mig den 28 augusti och jag satte ihop och postade ett så uppmuntrande svar som möjligt. Uppenbarligen hade denna uppmuntran effekt, ty Akeley hade färre fasor att rapportera när han bekräftade mottagandet av mitt meddelande. Men han var inte särskilt optimistisk och uttryckte sin övertygelse att det endast var fullmåneperioden som höll varelserna borta. Han hoppades att det inte skulle bli många jämnmulna nätter och talade obestämt om att bo inackorderad i Brattleboro när månen var i avtagande. Åter skrev jag uppmuntrande till honom, men den 5 september kom ett nytt meddelande som tydligen hade korsat mitt brev på posten, och på detta kunde jag inte lämna något så hoppfullt svar. Med tanke på dess betydelse tror jag det är bäst att jag återger det fullständigt, så gott jag kan minnas den darriga skriften. Det löd huvudsakligen som följer. Måndag. Käre Wilmoth. Ett ganska nedslående PS till mitt förra. Igår kväll var det jämnmulet, men inget regn, och inte en gnutta månsken kom igenom. Det var ganska besvärligt och jag tror att slutet närmar sig, trots allt vi har hoppats. Efter midnatt landade något på husets tak och alla hundarna rusade upp för att se vad det var. Jag kunde höra dem nafsa och rusa omkring och sedan lyckades en komma upp på taket genom att hoppa från den låga flygen. Det blev en fruktansvärd kamp där uppe och jag hörde ett otäckt surrande som jag aldrig ska glömma. Och sedan kändes en förfärlig lukt. Nästan samtidigt kom kulor genom fönstret och nästan snuddade vid mig. Jag tror att frontlinjen av bergsvarelserna hade kommit nära huset när hundarna delade upp sig på grund av händelsen på taket. Vad som var där uppe vet jag inte än, men jag är rädd att varelserna håller på att lära sig styra bättre med sina rymdvingar. Jag släckte ljuset, använde fönsterna som skottgluggar och sköt med gevär hela vägen runt huset medan jag siktade precis tillräckligt högt för att inte träffa hundarna. Det tycktes göra slut på saken, men på morgonen hittade jag stora blodpölar på gården, bredvid pölar av något grönt, klibbigt som hade den värsta lukt jag någonsin har känt. Jag klättrade upp på taket och hittade mer av det klibbiga ämnet där. 5 av hundarna var döda. Jag är rädd att jag träffade en själv genom att sikta för lågt, ty han var skjuten i ryggen. Nu ska jag fatta in rutorna som skotten krossade och åka till Brattleboro efter fler hundar. Jag antar att männen på kennlarna tror jag är tokig. Skriver ännu ett meddelande senare. Antar att jag är klar att flytta om en vecka eller två, fast jag blir nästan till intet gjord av att tänka på det. I största hast, Akeley. Men detta var inte det enda brevet från Akeley som korsade mitt. Nästa morgon, den 6 september, kom ännu ett. Denna gång ett vanvettigt klotter som fullständigt förlamade mig och försatte mig i bryderi om vad jag skulle säga eller göra härnäst. Återigen kan jag inte göra något annat än att citera texten så exakt som minnet tillåter mig. Tisdag. Molnen skingrades inte, alltså ingen måne igen, och den är i vilket fall som helst i avtagande. Jag skulle installera elektricitet i huset och sätta upp en strålkastare om jag inte visste att de skulle skära av kablarna så fort de blev lagade. Jag tror jag håller på att bli tokig. Det kanske är så att allt jag har skrivit till er är en dröm eller galenskap. Det var illa nog innan, men den här gången är det allt för mycket. De talade till mig igår kväll. Talade med den där fördömda surrande rösten och sa saker till mig som jag inte vågar upprepa för er. Jag hörde dem tydligt över hundarnas skällande och en gång när de överröstades hjälpte en människoröst dem. Håll er utanför detta, Wilmoth. Det är värre än både ni och jag misstänkte. De tänker inte låta mig åka till Kalifornien nu. De vill ta mig levande, eller vad som teoretiskt och mentalt är detsamma som levande. Inte bara till Yoghurt, utan bortom det. Bort utanför galaxen och möjligen bortom rymdens sista krökta kant.
Jag sa åt dem att jag inte tänkte åka dit de vill eller på det fruktansvärda sätt som de ämnar ta mig. Men jag är rädd att det är meningslöst. Mitt hus ligger så avsides att de kan komma på dagen såväl som på natten snart. 600 till dödade och jag kände varelsernas närvaro längs alla de skogklädda delarna av vägen när jag körde till Brattleboro idag. Det var ett misstag av mig att försöka skicka er den där fonografrullen och svarta stenen. Bäst att krossa rullen innan det är för sent. Skriver ännu en rad imorgon om jag fortfarande är här. Önskar att jag kunde ordna så att mina böcker och saker kom till Brattleboro och jag kunde bo inackorderad där. Jag skulle rusa iväg utan någonting om jag kunde, men någonting inom mig håller mig tillbaka. Jag kan slinka iväg till Brattleboro där jag borde vara trygg, men jag känner mig lika mycket som en fånge där som i huset. Och jag tycker mig veta att jag inte skulle kunna komma mycket längre än som jag släppte allting och försökte. Det är fasansfullt. Bli inte inblandad i det här. Er Akeley. Jag sov inte alls natten efter att jag mottagit detta ohyggliga brev och var ytterst förbryllad vad beträffar Akeleys återstående grad av själslig sundhet. Brevets innehåll var helt vansinnigt, ändå hade uttryckssättet, med tanke på allt som hade hänt innan, en obevekligt kraftfull och övertygande kvalitet. Jag gjorde inget försök att svara på det utan tyckte det var bäst att vänta tills Akeley skulle få tid att svara på mitt senaste meddelande. Ett sådant svar kom verkligen följande dag, men det nya stoffet i det överskuggade helt alla de synpunkter som anförts på grund av det brev som det nominellt var ett svar på. Här följer vad jag minns av texten, nerklottrad och full av fläckar som den blev under ett uppenbart rasande och skyndsamt skrivande. Onsdag. W. Ert brev kom, men det är ingen idé att diskutera någonting längre. Jag har resignerat helt. Konstigt att jag ens har nog viljestyrka kvar att hålla den borta. Kan inte fly även om jag vore villig att ge upp allt och rusa iväg. De får tag på mig. Fick ett brev från dem igår. Lantbrevbäraren hade det med sig medan jag var i Brattleboro. Maskinskrivet och poststämplat i Bellow Falls. Berättar vad de vill göra med mig. Jag kan inte upprepa det. Se upp själv också. Krossa den där skivan. Molniga nätter håller i sig och månen avtar hela tiden. Önskar att jag vågade skaffa hjälp. Det skulle kanske stärka min viljestyrka. Men alla som överhuvudtaget vågade komma skulle kalla mig galen såvida det inte råkade finnas några bevis. Kan inte be folk komma utan någon anledning alls. Har ingen kontakt alls med någon och har inte haft på många år. Men jag har inte berättat det värsta för er, Wilmoth. Samla er innan ni läser det här, ty det kommer att ge er en chock. Jag talar faktiskt sanning. Det är detta. Jag har sett och rört vid en av varelserna, eller en del av en av varelserna. Gode Gud, gosse, det är ohyggligt. Den var död, naturligtvis. En av hundarna hade den och jag hittade den nära hundgården i morse. Jag försökte spara den i veboden för att övertyga folk om alltihop, men den dunstade bort helt på några timmar. Ingenting kvar. Ni förstår, alla de där varelserna i floderna sågs bara den första morgonen efter översvämningen. Och här kommer det värsta. Jag försökte fotografera den åter, men när jag framkallade filmen syntes det ingenting utom veboden. Vad kan varelsen ha varit gjord av? Jag såg den och kände den och de lämnar fotspår allihop. Den var helt visst gjord av materia, men vilken slags materia? Formen går inte att beskriva. Det var ett stort kräftdjur med en massa köttiga ringar eller knutar av ett tjockt, segt ämne uppbyggda i pyramidform och täckta med känselspröt där en människas huvud skulle sitta. Det där gröna, klibbiga ämnet är dess blod eller kroppsvätska. Och flera av dem anländer till jorden vilket ögonblick som helst. Walter Brown är försvunnen. Har inte setts stå och hänga i något av sina vanliga hörn i byarna här omkring. Jag måste ha träffat honom med ett av mina skott eftersom varelserna alltid tycks försöka ta bort sina döda och sårade. Kom in till stan i eftermiddags utan problem men är rädd att de börjar hålla sig borta därför att de är säkra på mig. Skriver detta på Brattleboros postkontor. Detta kanske är ett farväl. Om så, skriv till min son George Goodenough Akeley, 176 Pleasant Street, San Diego, Kalifornien. Men kom inte hit. Skriv till pojken om ni inte hör ifrån mig på en vecka och titta i tidningarna efter nyheter. Jag tänker spela ut mina sista två kort nu, om jag har viljestyrka kvar. Först försöka med giftgas på varelserna. Jag har de rätta kemikalierna och har gjort i ordning masker åt mig själv och hundarna. Och sedan, om det inte fungerar, berätta för sheriffen. De kan spärra in mig på ett dårhus om de vill. Det vore bättre än det som de andra varelserna skulle göra.
Kanske kan jag få dem att lägga märke till avtrycken runt huset. De är svaga, men jag kan hitta dem varje morgon. Men antagligen skulle polisen säga att jag förfalskat den på något sätt, ty de tycker alla att jag är en underlig figur. Måste försöka få en delstatspolis att tillbringa en natt här och se själv, fast det vore just likt varelsen att ta reda på det och hålla sig borta den natten. De klipper av mina ledningar varje gång jag försöker telefonera på natten. Linjearbetarna tycker det är mycket egendomligt och kan kanske vittna för mig om de inte går och inbillar sig att jag själv klippt av dem. Jag har inte försökt hålla dem reparerade på över en vecka nu. Jag kunde få några av de okunniga människorna att vittna för mig om fasornas realitet, men alla skrattar åt vad de säger och förresten har de hållit sig undan från mitt hus så länge att de inte känner till de senaste händelserna. Inte för någonting i världen skulle man kunna förmå någon av de där slutkörda bönderna att komma inom en kilometers avstånd från mitt hus. Brevbäraren hör vad de säger och skämtar med mig om det, gode Gud. Om jag bara vågade tala om för honom hur verkligt det är. Jag tror att jag ska försöka få honom att lägga märke till avtrycken, men han kommer på eftermiddagen och de brukar vanligtvis vara nästan försvunna vid den tiden. Om jag bevarade ett genom att sätta en låda eller skål över det skulle han säkert tro att det var en förfalskning eller ett skämt. Önskar att jag inte hade blivit en sådan eremit så att människor inte tittar in som de brukar göra. Jag har aldrig vågat visa den svarta stenen eller Kodak-bilderna eller spela den där rullen för någon utom de okunniga människorna. De andra skulle säga att jag hittade på hela historien och bara skratta. Men jag kan i alla fall försöka visa bilderna. De visar tydligt det här kloavtrycken, även om varelserna som gjorde dem inte går att fotografera. Så förärgligt att ingen annan såg den där varelsen i morse innan den blev till intet. Men jag vet inte om jag bryr mig om det. Efter allt jag har gått igenom är ett dårhus en så god plats som någon. Läkarna kan hjälpa mig att bestämma mig för att lämna det här huset och det är det enda som kan rädda mig. Skriv till min son George om ni inte hör av mig snart. Farväl, krossa den där rullen och bli inte inblandad i detta. Er Akeley. Detta brev gjorde mig uppriktigt sagt alldeles skräckslagen. Jag visste inte vad jag skulle svara utan krafsade ner några osammanhängande ord som råd och uppmuntran och skickade dem som rekommenderad post. Jag minns att jag försökte övertala Akeley att flytta till Brattleboro genast och ställa sig under myndigheternas beskydd och tillade att jag skulle komma till den staden med fonografrullen och hjälpa till att övertyga domstolarna om hans sunda förstånd. Det var också tid, tror jag, att jag skrev att varsko människorna i allmänhet om detta som försiggick mitt ibland dem. Det ska påpekas att i denna pressande stund var min egen tro på allt som Akeley hade berättat och påstått så gott som fullständig, även om jag faktiskt trodde att hans misslyckande med att få en bild av det döda monstret inte berodde på någon naturens nyck utan på något upphetsat misstag från hans sida. 5. Sedan kom det besynnerligt annorlunda och lugnande brev prydligt utskrivet på en ny maskin, vilket uppenbarligen korsade mitt osammanhängande meddelande och nådde mig på lördags eftermiddagen den 18 september. Det egendomliga brev fyllt av ny tillförsikt och med en inbjudan vilket tycktes markera en så häpnadsväckande förändring av hela mardrömsdramat i det ödsliga bergen. Återigen citerar jag ur minnet och försöker av speciella orsaker att bevara så mycket av stilens ton som jag kan. Det var poststämplat Bellow Falls och underskriften såväl som själva brevet var maskinskriven, vilket är vanligt hos nybörjare på maskinskrivning. Texten var emellertid förunderligt exakt för ett nybörjarverk, och jag drog den slutsatsen att Akeley måste ha använt en maskin vid någon tidigare period, kanske på college. Att säga att brevet gjorde mig lättad vore inte mer än rätt, men under min lättnad fanns ett underliggande lager av oro. Om Akeley hade varit normal i sin skräck, var han nu normal i sin befrielse? Och det där förbättrad relation som nämndes, vad var det? Alltihop innebar en sådan diametral omsvängning av Akeleys tidigare attityd. Men här följer textens innehåll, omsorgsfullt återgivet ur ett minne som jag är ganska stolt över. Townsend, Vermont. Torsdagen den 6 september 1928. Min kära Wilmoth. Det är med ett stort nöje att kunna lugna er beträffande alla de dumma saker jag har skrivit till er. Jag säger dumma, men med det menar jag min skrämda attityd snarare än mina beskrivningar av vissa fenomen. Dessa fenomen är verkliga och viktiga nog. Mitt misstag var att upprätta en abnorm attityd mot dem. Jag tror jag nämnde att mina egendomliga besökare började kommunicera med mig, eller snarare försökte kommunicera med mig.
Igår kväll blev detta utbyte av tal verkligt. Som svar på vissa signaler släppte jag i huset in en budbärare från dessa varelser utanför. En medmänniska, låt mig skyndsamt tillägga. Han sa mig mycket som varken du eller jag ens hade börjat gissa och visade tydligt hur fullständigt vi hade missbedömt och misstolkat det yttres avsikt med att upprätthålla sin hemliga koloni på den här planeten. Det förefaller som om det onda legender om vad de har erbjudit människor och vad de önskar i samband med jorden helt och hållet är resultatet av en okunnig missuppfattning av allegoriskt tal. Tal som naturligtvis formats av kulturella bakgrunder och tankevanor enormt annorlunda allt vi kan föreställa oss. Mina egna gissningar, det tillstår jag gärna, sköt lika långt över målet som bildade bönders och vilda indianers alla gissningar. Vad jag hade trott makabert och skamligt och skändligt är i själva verket formidabelt, berikande och till och med underbart. Min tidigare uppfattning var endast en fas i människans eviga benägenhet att hata och frukta och rygga tillbaka för det totalt annorlunda. Nu beklagar jag den skada jag har vållat dessa främmande och otroliga varelser under loppet av våra nattliga skärmytslingar. Om jag bara hade gått med på att tala fredligt och förnuftigt med dem från början. Men de hyser inget agg till mig. Deras sätt att fungera är mycket olikt vårt. Det är deras olycka att de som sina mänskliga agenter i Vermont har haft några mycket underlägsna exemplar, framlidne Walter Brown till exempel. Han gjorde mig oerhört avvokt inställd mot dem. I själva verket har de aldrig medvetet skadat människor men har ofta grymt förorättats och spionerats på av vårt släkte. Det finns en hel hemlig sekt av onda män. En man med er okulta bildning kommer att förstå mig när jag förbinder dem med Hastor och Gula tecknet. Som ägnar sig åt att spåra upp dem och skada dem som ombud för monstruösa krafter från andra dimensioner. Det är mot dessa angripare, inte mot normal mänsklighet, som de yttres drastiska förebyggande åtgärder är riktade. Förresten fick jag veta att många av våra förlorade brev stals inte av de yttre utan av denna onda sekts sändebud. Allt som de yttre önskar av människan är fred och icke-våld och en ökande intellektuell relation. Detta senare är absolut nödvändigt nu när våra uppfinningar och apparater utvidgar våra kunskaper och rörelser och gör det mer och mer omöjligt för det yttres nödvändiga utposter att existera i hemlighet på denna planet. De främmande varelserna uttrycker en önskan om att känna mänskligheten mera ingående och att låta några av mänsklighetens filosofiska och vetenskapliga ledare veta mer om dem. Med ett sådant utbyte av kunskaper kommer alla faror att försvinna och ett tillfredsställande modus vivendi att upprättas. Blotta tanken på något försök att förslava eller degradera mänskligheten är löjlig. Som en början på denna förbättrade relation har det yttre naturligt nog valt mig, vars kunskaper om dem redan är så avsevärda, som deras första uttolkare på jorden. Mycket berättades för mig igår kväll. Fakta av den mest förbluffande och visionära natur, och mer kommer senare att delges mig både muntligt och skriftligt. Jag kommer inte att anmodas göra någon tur utanför riktigt än, men jag kommer antagligen att vilja göra det senare, genom att nyttja speciella hjälpmedel som övergår allting som vi hittills varit vana vid att betrakta som mänsklig erfarenhet. Mitt hus kommer inte att vara belägrat längre. Allting har återgått till det normala och hundarna har inte längre någon uppgift. Istället för skräck har jag fått en rik gåva bestående av kunskaper och intellektuellt äventyr som få andra dödliga någonsin har förunnats. Det yttre är kanske de mest fantastiska organiska varelserna i eller utanför rum och tid. Medlemmar i en universell ras som alla andra livsformer endast är degenererade varianter av. De tillhör snarare växt än djurriket, om dessa termer kan appliceras på den slags materia som bildar dem, och har en något svampartad uppbyggnad, men närvaron av en klorofyllliknande substans och ett mycket ovanligt näringssystem skiljer dem helt och hållet från äkta kormofytiska svampar. I själva verket är typen sammansatt av en materieform totalt främmande för vår del av rymden, med elektroner som har en helt annorlunda vibrationshastighet. Det är därför varelserna inte går att fotografera med vanliga kamerafilmer och plåtar från vårt kända universum fastän våra ögon kan se dem. Med de rätta kunskaperna skulle emellertid vilken duktig kemist som helst kunna tillverka en fotografisk emulsion som kunde avbilda dem. Släktet är unikt i sin förmåga att färdas genom det interstellära tomrummet utan värme och luft i hel kroppslig form
och en del av dess varianter kan inte göra detta utan mekanisk hjälp eller märkliga kirurgiska omflyttningar. Bara några få arter har de eterresistenta vingar som är karakteristiska för Vermont-typen. De som bebor vissa avlägsna bergstoppar i gamla världen fördes hit på andra sätt. Deras yttre likhet med djurliv och med den slags uppbyggnad vi förstår som materiell är en fråga om parallell utveckling snarare än nära släktskap. Deras hjärnkapacitet överstiger varje annan livsforms, även om vårt bergslandskaps bevingade typer på intet sätt är det högst utvecklade. Telepati är deras vanliga samtalsmedel, men det finns elementära röstorgan som, efter en mindre operation, ty otroligt avancerad kirurgi en vardaglig sak för dem, kan något så när duplicera talet hos sådana typer av organismer som fortfarande använder talet. Deras huvudsakliga närmaste hemvist är en fortfarande oupptäckt planet nästan utan ljus längst ut i kanten av vårt solsystem, bortom Neptunus och den nionde mätt från solen. Den är, har vi slutat oss till, det föremål som mystiskt anspelas på som Yuggoth i vissa urgamla och förbjudna verk, och den kommer snart att bli skådeplatsen för en märklig tankefokusering på vår värld i ett försök att underlätta mentala relationer. Jag skulle inte bli förvånad om astronomer blir tillräckligt mottagliga för dessa tankeströmmar för att upptäcka Yuggoth när det yttre vill att de ska göra det. Men Yuggoth är förstås bara en språngbräda. Majoriteten av varelserna bebor egendomligt organiserade avgrunder helt utanför den yttersta gränsen för all mänsklig föreställningsförmåga. Rum-tidklotet som vi uppfattar som hela kosmos är bara en atom i den verkliga oändlighet som är deras. Och lika mycket av denna oändlighet som någon mänsklig hjärna kan rymma ska så småningom öppnas för mig, vilket tidigare bara förunnats 50 andra män så länge den mänskliga rasen har existerat. Ni kommer antagligen att kalla detta fantasier först, Wilmoth, men med tiden kommer ni att förstå vilken jättelik möjlighet jag har stött på. Jag vill att ni ska dela så mycket som möjligt av den och måste därför berätta tusentals saker för er som inte går att skriva ner. I det förgångna har jag varnat er för att komma och hälsa på mig. Nu, när allt är tryggt, har jag nöjet att återkalla den varningen och inbjuda er. Kan ni inte göra en tur hit upp innan er college-termin börjar? Det vore underbart förtjusande om ni kunde. Ta med er fonografrullen och alla mina brev till er som konsultativa fakta. Vi behöver dem när vi ska foga ihop hela den kolossala historien. Ni kanske kan ta med er Kodak-bilderna också eftersom jag tycks ha förlagt negativen och mina egna kopior i all den här nya uppståndelsen. Men vilken stor mängd fakta jag har att lägga till allt detta trevande och provisoriska material. Och vilken otrolig anordning jag har för att göra mina kompletteringar. Tveka inte, jag är fri från spionerandet nu och ni kommer inte att möta någonting onaturligt eller oroande. Bara kom hit och låt min bil möta er på Brattleboro station. Bered er på att stanna så länge ni kan och förvänta er många en kväll med diskussioner om saker bortom alla mänskliga hypoteser. Berätta inte för någon om det naturligtvis, ty denna sak får inte komma ut till den urskiljningslösa allmänheten. Tågförbindelserna till Brattleboro är inte dåliga. Ni kan få en tidtabell i Boston. Ta B&M till Greenfield och byt sedan för den korta återstoden av vägen. Jag föreslår att ni tar det bekväma 16.10-tåget, normaltid, från Boston. Detta kommer till Greenfield klockan 19.35 och klockan 21.19 avgår ett tåg därifrån som når Brattleboro klockan 22.01. Detta gäller vardagar. Låt mig få veta datum och jag ska ha min bil till hands på stationen. Ursäkta detta maskinskrivna brev, men min handstil har blivit darrig på sista tiden som ni vet och jag orkar inte med långa stycken handskrift. Jag köpte den här nya coronan i Brattleboro igår. Den tycks fungera mycket bra. Emotser besked och hoppas träffa er inom kort med fonografrullen och alla mina brev och Kodak-kopiorna. Med förhoppningar, Henry W. Akeley. Till herr Albert N. Wilmoth, Miskatonic-universitetet, Arkham, Massachusetts. Mina komplicerade känslor när jag läste om och funderade över detta egendomliga och oväntade brev trotsar all adekvat beskrivning. Jag har sagt att jag på samma gång var lättad och blev orolig, men detta uttrycker bara grovt övertonerna i mångfaldiga och till stor del undermedvetna känslor som inbegrep både lättnaden och oron. Först och främst för att detta var så diametralt motsatt hela den kedja av fasor som föregått det.
Växlingen av sinnesstämning från ren skräck till lugn självbelåtenhet och till och med jubel var så oväntad, blixtsnabb och fullständig. Jag kunde knappast tro att en enda dag så fullständigt kunde ändra det psykologiska perspektivet hos någon som hade skrivit onsdagens sista vanvettiga rapport, oavsett vilka lugnande avslöjanden den dagen kanske hade medfört. I vissa ögonblick fick en känsla av motstridiga overkligheter mig att undra huruvida hela detta avlägset refererade drama om fantastiska krafter inte var någon slags halvillusorisk dröm till stor del frambringad av mina egna tankar. Sedan kom jag att tänka på fonografrullen och hemföll åt ännu större förvirring. Brevet föreföll så olikt allt man hade kunnat vänta sig. När jag analyserade mina intryck insåg jag att de bestod av två tydliga faser. För det första, även om Eikli tidigare hade varit och fortfarande var vid sina sinnens fulla bruk, var den angivna förändringen av situationen så snabb och otrolig. Och för det andra var förändringen i Eiklis eget sätt, attityd och språk så oändligt bortom det normala eller förutsägbara. Mannens hela personlighet tycktes ha undergått en lömsk förändring. En förändring så djup att man knappt kunde förena hans två sidor med antagandet att båda representerade likvärdig själslig sundhet. Ordval, stavning, allt var subtilt annorlunda. Och med min akademiska känsla för prosastil kunde jag påvisa djupgående divergenser i hans vanligaste reaktioner och rytmresponser. Den emotionella omstörtning eller uppenbarelse som kunde frambringa en så radikal omvälvning måste förvisso vara utomordentligt stor. Ändå tycktes brevet på ett annat sätt vara ganska karaktäristiskt för Eikli. Samma gamla passion för oändlighet, samma gamla vetenskapliga nyfikenhet. Jag kunde inte för ett ögonblick, eller mer än ett ögonblick, tro på möjligheten av förfalskning eller ondskefullt utbyte. Bevisade inte inbjudan, beredvilligheten att låta mig själv kontrollera brevets sanningshalt, dess äkthet. Jag gick inte till sängs på lördagskvällen utan satt uppe och tänkte på oklarheterna och underverken bakom det brev jag hade mottagit. Mitt medvetande som verkte av den snabba följd av monstruösa tankar som det tvingats möta under de fyra sista månaderna bearbetade detta förbluffande nya material i ett kretslopp av tvivel och accepteranden som upprepade de flesta steg jag upplevt vid mötet med det tidigare undren. Tills långt innan gryningen ett brinnande intresse och nyfikenhet hade börjat ersätta den ursprungliga stormen av förvirring och oro. Tokig eller normal, förvandlad eller enbart lugnad, så fanns det en chans att Eikli verkligen hade stött på en häpnadsväckande perspektivförändring i sin riskfyllda forskning. En förändring som på samma gång minskade hans fara, verklig eller inbillad, och öppnade svindlande kosmiska och övermänskliga kunskapsperspektiv. Min egen entusiasm för det okända flammade upp och mötte hans, och jag kände mig själv angripen av den makabra lusten att rasera murar. Att skaka av sig de outhärdliga och trista begränsningarna av tid och rum och naturlagar. Att förenas med den ofantliga utsidan. Att komma nära oändlighetens och slutmålets nattmörka och bottenlösa hemligheter. Förvisso vore något sådant värt att riskera livet, själen och sunda förståndet för. Och Eikli hade sagt att det inte längre var någon fara. Han hade inbjudit mig att besöka honom istället för att uppmana mig att hålla mig borta som förut. Jag skälvde vid tanken på vad han nu kunde ha att berätta för mig. Det låg en nästan paralyserande tjusning i tanken på att sitta i den där ödsliga och nyligen belägrade gården med en man som hade talat med verkliga sändebud från yttre rymden. Sitta där med den förfärliga inspelningen och högen med brev i vilka Eikli hade sammanfattat sina tidigare slutsatser. Sent på söndagsmorgonen telegraferade jag därför till Eikli att jag skulle träffa honom i Brattleboro följande onsdag, den 12 september, om detta datum passade honom. I endast ett avseende frångick jag hans förslag och det gällde valet av tåg. Uppriktigt sagt kände jag inte för att anlända till den där hemsökta Vermont-trakten sent på kvällen. Istället för att acceptera det tåg han valde telefonerade jag därför till stationen och planerade ett annat arrangemang. Genom att stiga upp tidigt och ta 8.07-tåget, normaltid, till Boston kunde jag hinna med 9.25-tåget till Greenfield och anlända dit klockan 12.22. Detta anslöt precis till ett tåg som nådde Brattleboro klockan 13.08, en mycket bekvämare tid än 22.01 för att träffa Eikli och åka med honom in i det tätt ihopträngda hemlighetsfulla bergen.
Jag nämnde detta val i mitt telegram och blev glad att i svaret som kom mot kvällen läsa att min blivande värd bekräftade det. Hans telegram löd sålunda. Arrangemanget tillfredsställande. Möter vid 13.08-tåget onsdag. Glöm inte rulle och brev och kopior. Håll tyst om destinationen. Emotse viktiga avslöjanden. Akeley. Mottagandet av detta meddelande som direkt svar på ett skickat till Akeley och nödvändigtvis utlämnat till hans hus från Townsend-stationen, antingen av ett tjänstebud eller genom en reparerad telefonförbindelse, undanröjde alla kvardröjande undermedvetna tvivel jag möjligen haft angående författarskapet till det förbryllande brevet. Min lättnad var påtaglig. I själva verket var den större än jag kunde begripa då, eftersom alla sådana tvivel hade blivit ganska djupt begravda. Men jag sov djupt och länge den natten och var ivrigt sysselsatt med förberedelser under de följande två dagarna. 6. På onsdagen gav jag mig iväg som överenskommet och tog med mig en resväska full av rent nödvändiga ting och vetenskapliga uppgifter, inklusive den förfärliga fonografrullen, Kodak-kopiorna och hela samlingen av Akeleys brev. Enligt anmodan hade jag inte berättat för någon vart jag skulle, ty jag kunde förstå att saken krävde den största förtegenhet, till och med om man räknade med att den skulle få en högst gynnsam inriktning. Tanken på verklig mental kontakt med främmande väsen från utsidan var tillräckligt överväldigande för mitt vana och något förberedda sinne, och vad skulle man i så fall kunna föreställa sig om dess effekt på de breda massorna av oinformerade lekmän? Jag vet inte huruvida fruktan eller äventyrlig förväntan hade överhanden i mig när jag bytte tåg i Boston och började den långa färden mot väster ut ur välbekanta trakter och in i sådana som jag inte visste så mycket om. Waltham, Concord, Aya, Fitchburg, Gardner, Athol. Mitt tåg nådde Greenfield 7 minuter för sent, men det norrgående anslutande expresståget hade hållits kvar. Jag bytte hastigt och kände mig underligt andlös när vagnarna dundrade fram genom den tidiga eftermiddagssolen in i områden som jag ofta hade läst om men aldrig tidigare besökt. Jag visste att jag var på väg in i ett på det hela taget mera gammalmodigt och primitivt nya England än det mekaniserade, urbaniserade kust- och södra områdena där jag hade tillbringat hela mitt liv. Ett oförstört, fädernärvt nya England utan utlänningarna och fabriksröken, affischtavlorna och betongvägarna i de områden som berörts av moderniteter. Där skulle finnas märkliga kvarlevor av det oavbrutna infödningsliv vars djupa rötter gör det till den enda äkta utväxten i landskapet. Det oavbrutna infödningsliv som levande håller egendomliga urgamla minnen och gör jorden fruktbar för overkliga, övernaturliga och sällan nämnda övertygelser. Då och då såg jag den blå Connecticut-floden glittra i solen och när vi lämnat Northfield åkte vi över den. Framför oss skymtade gröna och kryptiska berg och när konduktören kom till mig fick jag veta att jag äntligen var i Vermont. Han sa till mig att sätta tillbaka klockan en timme eftersom det norra bergslandet inte vill ha något med nymodiga sommartidssystem att göra. När jag gjorde det tycktes det mig som om jag också bläddrade almanackan tillbaka ett århundrade. Tåget höll sig nära in till floden och på andra sidan i New Hampshire kunde jag se den analkande sluttningen till det branta Wantastiquet, om vilket det finns en hel samling egendomliga gamla legender. Sedan dök det upp gator på min vänstra sida och en grön ö visade sig i floden på min högra. Folk reste sig och gick in lång rad till dörren och jag följde efter dem. Vagnen stannade och jag steg av under det långa tågstallet på Brattleboro station. Jag tittade ut över raden av väntande bilar och tvekade ett ögonblick för att se vilken som skulle visa sig vara Akeleys Ford, men min identitet gissades innan jag kunde ta initiativet. Och ändå var det säkert inte Akeley själv som kom fram för att möta mig med en utsträckt hand och en mjukt formulerad förfrågan huruvida jag möjligen var herr Albert N. Wilmoth från Arkham. Denne man hade ingen likhet med den skäggige, gråhårige Akeley på kortet, utan var en yngre och världsvanare person, elegant klädd, med bara en liten mörk mustasch. Hans kultiverade röst lät egendomligt och vagt oroande bekant, men jag kunde inte säkert placera den i mitt minne. Medan jag granskade honom hörde jag honom förklara att han var en vän till min blivande värld som hade kommit ner från Townsend i hans ställe. Akeley, uppgav han, hade drabbats av ett plötsligt anfall av astmatiska besvär och orkade inte göra en resa i luften utomhus. Det var emellertid inte allvarligt och det skulle inte bli någon ändring av planerna när det gällde mitt besök.
Jag kunde inte komma underfund med precis hur mycket denne herr Noyes, som han presenterade sig som, visste om Akeleys forskning och upptäckter, men det tycktes mig som om hans obesvärade sätt stämplade honom som relativt oinvigd. Eftersom jag kom ihåg vilken eremit Akeley hade varit, var jag en aning förvånad över att en sådan vän plötsligt fanns tillgänglig, men lät inte min förvirring avhålla mig från att stiga in i den bil som han med gester visade mig till. Det var inte den lilla gamla bil jag hade väntat mig av Akeleys beskrivningar, utan ett stort och fläckfritt exemplar av senaste modell, tydligen Noyes egen, och den hade registreringsskyltar från Massachusetts med det årets lustiga Red Torsk-märke. Min vägvisare, slöt jag mig till, måste vara en sommargäst i Townsend-trakten. Noyes klev in i bilen bredvid mig och startade den med detsamma. Jag var tacksam att han konverserade sparsamt, ty en egendomlig atmosfärisk spänning gjorde mig obenägen att prata. Staden såg mycket tilldragande ut i eftermiddagssolen när vi for upp för en sluttning och svängde till höger in på huvudgatan. De dåsade likt de äldre nya Englandsstäder som man minns från barndomen, och någonting i sammansättningen av tak och tornspiror och skorstenar och tegelmurar formade konturer som rörde vid djupa nedärvda känslor. Jag förstod att jag befann mig vid porten till en trakt till hälften förtrollad genom anhopningen av oavbruten tid. En trakt där gamla, underliga ting har haft en chans att växa och fortleva därför att de aldrig har rörts upp. När vi åkte ut ur Brattleboro ökade min känsla av ofrihet och onda aningar till ett obestämt drag hos det bergiga landskapet med dess mäktiga, hotfulla, tätt hoptryckta granit och gröna sluttningar lät ana dunkla hemligheter och uråldriga kvarlevor som kanske eller kanske inte var fientligt inställda mot mänskligheten. En stund följde vår kurs en bred grundflod som flöt ner från okända berg i norr, och jag ryste när min ledsagare berättade för mig att det var Västra floden. Det var i detta vattendrag, mindes jag från tidningsnotiser, som en av de makabra kräftdjursliknande varelserna hade setts flyta efter översvämningarna. Gradvis blev landskapet omkring oss vildare och ödsligare. Ålderdomliga täckta broar syntes i bergsfickor som förskräckliga relikter från det förgångna, och det halvt övergivna järnvägsspåret som gick parallellt med floden tycktes utdunsta ett vagt, märkbart intryck av förödelse. Där fanns väldiga områden av livfulla dalar där stora klippor höjde sig och Nya Englands jungfruliga granit syntes grå och stram genom grönskan som klättrade upp för bergskammarna. Där fanns trånga klyftor där otämda vattendrag hoppade och bar med sig ner mot floden tusen obanade toppars oanade hemligheter. Då och då grenade smala, halvt dolda vägar ut sig, vilka borrade sig fram genom kompakta, frodiga skogsmassor, bland vilkas gamla träd hela arméer av primitiva andar mycket väl skulle kunna stå på lur. När jag såg dessa tänkte jag på hur Akeley hade blivit antastad av osynliga makter på sina körningar längs just den här vägen, och förvånades inte över att sådant kunde inträffa. Den pittoreska, vackert belägna byn Newfane, som vi nådde på mindre än en timme, var vår sista länk med den värld som människan definitivt kan kalla sin egen i kraft av erövring och fullständigt besittningstagande. Därefter förlorade vi all kontakt med välkända, påtagliga och tidsangripna ting och kom in i en fantastisk värld av djup overklighet i vilken den smala, bandliknande vägen höjde sig och sjönk och böjde av med en nästan förnimmande och målmedveten nyckfullhet bland de obebodda gröna topparna och halvt övergivna dalarna. Förutom ljudet från motorn och ett svagt sorl från de få ödsliga gårdar vi passerade med långa mellanrum var det enda som nådde mina öron det porlande, smygande, långsamma ljudet av främmande vatten som rann från otaliga gömda källor i de skuggiga skogarna. Närheten och intimiteten hos de förkrympta, krönta kullarna blev nu verkligt hisnande. Deras stup och branter var till och med större än jag hade föreställt mig genom hörsägen och verkade inte ha någonting gemensamt med den prosaiska, sakliga värld vi känner till. De täta, obesökta skogarna på dessa otillgängliga sluttningar tycktes hysa främmande och otroliga ting, och jag kände att själva bergens kontur rymde en egendomlig och sedan evigheter glömd mening, som om de var jättelika hieroglyfer, lämnade av en beryktad ras av jättar vars glanstid endast levde i sällsynta djupa drömmar.
Alla legender från det förflutna och alla överväldigande anklagelser i Henry Akeleys brev och bevisföremål vällde upp i mitt minne och underblåste atmosfären av spänning och växande hot. Avsikten med mitt besök och de fruktansvärda abnormiteter det förutsatte slog mig plötsligt med en isande känsla som nästan uppvägde min glöd för egendomliga utforskningar. Min ledsagare måste ha lagt märke till min oroande attityd, ty medan vägen blev vildare och mer oregelbunden och vår rörelse långsammare och mer skumpande utvidgades hans sporadiska vänliga kommentarer till en jämnare samtalsström. Han talade om skönheten och trålskheten hos landskapet och avslöjade en viss bekantskap med min blivande världs folklorstudier. Av hans artiga frågor var det uppenbart att han visste att jag hade kommit till vetenskapliga angelägenheter och att jag hade med mig ganska viktiga uppgifter, men han visade inget tecken på att vara medveten om djupet och ohyggligheten i de kunskaper som Akeley till slut hade kommit fram till. Hans sätt var så muntert, normalt och belevat att hans anmärkningar borde ha lugnat och uppmuntrat mig, men underligt nog kände jag mig bara mer orolig när vi skumpade och svängde vidare in i den okända vildmarken av berg och skogar. Ibland verkade det som om han försökte pumpa mig för att se vad jag visste om platsens monstruösa hemligheter, och för varje nytt yttrande ökade det där vaga, retsamma, förbryllande, välbekanta draget i hans röst. Det var inte ett vanligt och sunt välbekant drag, trots att hans röst var alltigenom frisk och kultiverad. På något sätt förband jag den med glömda mardrömmar och kände att jag skulle bli tokig om jag kände igen den. Om det hade funnits någon bra ursäkt tror jag att jag skulle ha vänt om från mitt besök. Som det nu var kunde jag inte gärna göra det, och jag kom att tänka på att ett lugnt vetenskapligt samtal med Akeley själv efter min ankomst i hög grad skulle hjälpa till att ta mig samman. Dessutom fanns det ett egendomligt lugnande element av kosmisk skönhet i det hypnotiska landskap genom vilket vi på ett sällsamt sätt klättrade och sjönk ner. Tiden hade förlorat sig själv i labyrinterna bakom, och runt omkring oss sträckte bara felandets blommande våglinjer och försvunna århundrades återerövrade skönhet ut sig. De gråludna skogsdungarna, de obesmittade betesmarkerna kantade med prunkande höstliga blommor och med stora mellanrum de små bruna bondgårdarna som låg inbäddade bland väldiga träd nedanför vertikala stup av doftande nyponbuske och ängsgrö. Till och med solljuset antog en överjordisk glans som om någon speciell atmosfär eller utdunstning svepte in hela området. Jag har inte sett någonting liknande förut utom i de förtrollande utsikter som ibland utgör bakgrunden på italienska primitiva konstverk. Sodoma och Leonardo föreställde sig sådana vidder men bara på avstånd och genom valven i renässansens arkader. Vi grävde oss nu kroppsligen genom tavlans mitt och jag tyckte mig i dess nekromanti finna något som jag känt till sedan födseln eller fått i arv och vilket jag alltid förgäves hade letat efter. Plötsligt, efter att ha rundat ett trubbigt hörn på toppen av en brant backe, stannade bilen. På min vänstra sida, bortom en välskött gräsmatta som sträckte sig till vägen och briljerade med en kant av vitkalkade stenar, reste sig ett vitt 2,5-våningshus, ovanligt stort och elegant för trakten, med ett gytter av intilliggande eller arkadförbundna lador, stall och väderkvarn bakom och till höger. Jag kände genast igen det från kortet jag hade fått, och var inte förvånad över att se namnet Henry Akeley på brevlådan av galvaniserat järn nära vägen. På något avstånd bakom huset sträckte sig ett slättområde med sank- och skogfattig terräng, bortom vilket en brant, skogrik bergsida höjde sig och avslutades med ett spetsigt, lummigt krön. Detta senare, visste jag, var toppen på Mörka berget, vilket vi måste ha klättrat halvvägs upp för redan. Noyes steg ur bilen, tog min resväska och bad mig vänta medan han gick in och underrättade Akeley om min ankomst. Själv tillade han hade han viktiga ärenden på annat håll och kunde inte stanna mer än ett ögonblick. När han raskt gick upp för gången till huset klev jag själv ut ur bilen eftersom jag ville sträcka lite på benen innan jag slog mig ner till ett stillasittande samtal. Min känsla av nervositet och spänning hade åter stigit till ett maximum nu när jag befann mig på själva platsen för den makabra belägring som så oförglömligt beskrivits i Akeleys brev, och ärligt talat fruktade jag de kommande diskussionerna som skulle förena mig med sådana främmande och förbjudna världar. Nära kontakt med det ytterligt bizarra är ofta mer skrämmande än inspirerande,
och det muntrade inte upp mig att tänka på att just denna biten dammig väg var den plats där de monstruösa spåren och det stinkande gröna blodvattnet hade hittats efter månlösa nätter av fruktan och död. Förstrött la jag märke till att ingen av Eiklis hundar tycktes vara ute. Hade han sålt dem alla så snart det yttre slutit fred med honom? Även om jag försökte kunde jag inte ha samma förtroende för den fredens djup och uppriktighet som framträdde i Eiklis sista och besynnerligt annorlunda brev. När allt kom omkring var han en mycket anspråkslös man med liten världserfarenhet. Fanns det kanske någon djup och ondskefull underström under ytan på det nya förbundet? Styrd av mina tankar vändes min blick ner mot den dammbetäckta vägytan, vilken hade innehållit sådana ohyggliga vittnesmål. De senaste dagarna hade varit torra och spår av alla slag belamrade den kropiga, ojämna landsvägen trots traktens sällan besökta karaktär. Med en vag nyfikenhet började jag följa konturerna av några av de olikartade avtrycken och försökte under tiden att tygla de makabra fantasiutflykter som platsen och dess minnen inspirerade till. Det fanns någonting hotfullt och obehagligt i den begravningslika tystnaden, i det dämpade, svaga porlandet från avlägsna bäckar och i det hopträngda gröna bergstoppar och svart skogklädda branter som täppte till den smala horisonten. Och sedan sköt en bild in i mitt medvetande, vilken fick dessa vaga hot och fantasiutflykter att verka synnerligen beskedliga och obetydliga. Jag har sagt att jag studerade de olika avtrycken på vägen med en slags förströdd nyfikenhet. Men plötsligt kvävdes den nyfikenheten på ett uppskakande sätt av en häftig och förlamande våg av livlig fasa. Ty även om dammspåren i allmänhet var röriga och delvis täckte varandra och sannolikt inte kunde fånga någon flyktig blick, hade min rastlösa syn uppfattat vissa detaljer nära den plats där gången till huset förenade sig med landsvägen och hade utan tvivel eller hopp känt igen den fruktansvärda innebörden av dessa detaljer. Det var inte för inte, tyvärr, som jag i timmar hade studerat de Kodak-bilder av det yttres kloavtryck som Eiklis hade skickat. Allt för väl kände jag igen märkena efter dessa avskyvärda klor och den där antydan till oklar riktning som stämplade fasorna som varelser vilka ej härstammade från den här planeten. Jag hade inte lämnats någon chans till ett barmhärtigt misstag. Här fanns verkligen i objektiv form framför mina egna ögon och säkerligen gjorda för inte många timmar sedan åtminstone tre märken som hädiskt framträdde bland det förvånande överflödet av suddiga fotavtryck som ledde till och från Eiklis gård. Det var de djävulska avtrycken av de levande svamparna från Yoggoth. Jag samlade mig i tid för att kväva ett skrik. När allt kom omkring, vad fanns där mer än vad jag kunde ha väntat, förutsatt att jag verkligen hade trott på Eiklis brev? Han hade talat om att sluta fred med varelserna. Varför var det då så konstigt att några av dem hade besökt hans hus? Men min skräck var större än min uppmuntran. Kunde någon människa förväntas vara oberörd när hon för första gången tittade på klospåren efter levande varelser från rymdens yttre djup? Just då såg jag Noise komma ut genom dörren och närma sig med raska steg. Jag måste behärska mig, tänkte jag, ty det var möjligt att denna sympatiske vän inte kände till någonting om Eiklis mest djupgående och förbluffande undersökningar av det förbjudna. Noise skyndade att upplysa mig om att Eikli var glad och beredd att träffa mig, även om hans plötsliga astmaanfall skulle hindra honom från att vara någon särskilt duglig värd under ett par dagar. Dessa attacker slog till hårt när de kom och åtföljdes alltid av en kraftnedsättande feber och allmän svaghet. Han orkade aldrig med mycket medan de varade, var tvungen att tala viskande och var mycket klumpig och svag när han rörde sig. Hans fötter och vrister svullnade också så att han måste förbinda dem som en giktbruten gammal livgardist. Idag var han i ganska dålig form så jag skulle bli tvungen att till stor del ombesörja mina egna behov, men icke desto mindre var han ivrig att samtala. Jag skulle finna honom i arbetsrummet till vänster om förhallen, rummet där rullgardinerna var neddragna. Han var tvungen att stänga solljuset ute när han var sjuk, ty hans ögon var mycket känsliga. När Noise tog avsked och körde iväg norrut i sin bil började jag långsamt gå mot huset. Dörren hade lämnats på glänt åt mig, men innan jag gick närmare och in kastade jag en sökande blick runt hela stället och försökte avgöra vad som hade slagit mig som så obestämt egendomligt med det. Ladorna och stallen såg nog så välordnat prosaiska ut, och jag lade märke till Eiklis ramponerade får i dess rymliga, obevakade skydd. Sedan gick sanningen upp för mig.
Det var den totala tystnaden som var egendomlig. Vanligtvis hörs på en gård åtminstone något sorl från dess olika boskap, men här saknades alla tecken på liv. Hur var det med hönsen och svinen? Det var tänkbart att korna, som Eikli hade sagt att han ägde åtskilliga, kunde vara ute på bete och hundarna kunde möjligen ha sålts, men frånvaron av varje antydan till kacklande eller grymtande var sannoliken märklig. Jag gjorde inte någon lång paus på gången utan gick beslutsamt in genom den öppna husdörren och stängde den efter mig. Det hade kostat mig en avgjord psykologisk ansträngning att göra detta, och nu när jag var instängd kände jag ett ögonblicks längtan efter besinningslös reträtt. Inte för att stället var det minsta olycksbådande på något synbart sätt. Tvärtom tyckte jag att den eleganta senkoloniala förhallen var mycket smakfull och välgörande och beundrade den uppenbarligen goda uppfostran hos den man som hade möblerat den. Det som fick mig att vilja fly var någonting mycket eteriskt och obestämbart. Kanske det var en viss konstig lukt som jag tyckte jag kände, fastän jag visste hur vanliga unkna lukter är till och med i de bästa gamla gårdar. 7. Jag vägrade att låta dessa dystra farhågor övermanna mig, mindes Noys instruktioner och sköt upp den sexpanelade vita dörren med mässingslås på min vänstra sida. Rummet innanför var skumt, vilket jag hade vetat förut, och när jag gick in märkte jag att den konstiga lukten var starkare där. Där föreföll också vara en svag, halvt inbillad rytm eller vibration i luften. För en stund gjorde de neddragna rullgardinerna att jag såg mycket lite, men sedan drog ett slags ursäktande, hackande eller viskande ljud min uppmärksamhet till en stor fåtölj i det bortre, mörkare hörnet av rummet. Inne i dess skuggiga djup såg jag de vita, suddiga konturerna av en mans ansikte och händer, och på ett ögonblick hade jag gått fram för att hälsa på figuren som hade försökt tala. Trots att ljuset var svagt uppfattade jag att detta verkligen var min värld. Jag hade studerat Kodak-bilden upprepade gånger och man kunde inte missta sig på detta bestämda, väderbitna ansikte med det kortklippta, gråsprängda skägget. Men när jag tittade igen blandades mitt igenkännande med sorgsenhet och oro, ty hans ansikte var otvivelaktigt en mycket sjuk mans. Jag kände att det måste ligga något mer än astma bakom detta spända, stela, orörliga uttryck och denna stela blick utan blinkningar, och insåg hur fruktansvärt hårt hans förfärliga upplevelser måste ha tagit på hans krafter. Var det inte tillräckligt för att knäcka vilken människa som helst, till och med en yngre man än denne oförskräckte utforskare av det förbjudna? Jag fruktade att den märkliga och plötsliga befrielsen hade kommit allt för sent för att rädda honom från någonting som liknade ett totalt sammanbrott. Det låg något patetiskt i det slappa, livlösa sätt på vilket hans händer vilade i knät. Han hade på sig en vid morgonrock och var lindad runt huvudet och högt upp runt halsen med en klargul halsduk eller huva. Och sedan såg jag att han försökte tala med samma hackande viskning som han hade hälsat mig. Det var svårt att uppfatta viskningen först eftersom den grå mustaschen dolde alla läpprörelser och någonting i dess klang störde mig i hög grad, men genom att koncentrera min uppmärksamhet kunde jag snart tyda innehållet förvånansvärt bra. Accenten var inte alls lantlig och språket var till och med mer kultiverat än breven hade fått mig att vänta. Herre Wilmoth, förmodar jag. Ni får ursäkta att jag inte reser mig. Jag är ganska sjuk, som herr Noyes måste ha berättat för er, men jag kunde inte låta bli att ta emot er i alla fall. Ni vet vad jag skrev i mitt sista brev. Jag har så mycket att berätta för er imorgon när jag kommer att må bättre. Jag kan inte säga hur glad jag är att träffa er efter alla våra många brev. Ni har samlingen med er förstås. Och Kodak-bilderna och rullarna. Noyes satt i resväska i hallen. Jag antar att ni såg den. Ikväll är jag rädd att ni måste betjäna er själv i stor utsträckning. Ert rum är där uppe, det som ligger över detta, och ni kan se badrumsdörren stå öppen vid trappans slut. Det står en måltid framdukad åter i matsalen, omedelbart till höger när ni gått ut genom denna dörren, som ni kan äta när helst ni känner för det. Jag kommer att vara en bättre värld imorgon, men just nu gör svagheten mig hjälplös. Känner som hemma. Ni kanske kunde ta fram breven och bilderna och rullarna och lägga dem på bordet här innan ni går upp med er väska. Det är här vi ska diskutera dem och ni kan se min fonograf på det där hörnbordet. Nej tack, ni kan inte göra något för mig. Jag känner till de här anfallen sedan gammalt. Kom bara tillbaka för ett litet stilla besök innan kvällen och gå sedan till sängs när ni behagar. Jag vilar här, sover kanske här hela natten som jag ofta gör. Imorgon bitti kommer jag att mycket bättre kunna befatta mig med de saker som vi måste befatta oss med.
Ni inser naturligtvis att den sak som ligger framför oss är av en ytterst häpnadsväckande natur. För oss, liksom för endast några få människor på denna jord, kommer att öppnas upp avgrunder av tid och rum och kunskaper som överträffar allting inom den mänskliga naturvetenskapens eller filosofins begreppsförmåga. Vet ni att Einstein har fel och att vissa föremål och krafter kan röra sig med en hastighet större än ljusets? Med de rätta hjälpmedlen väntar jag mig att få resa bakåt och framåt i tiden och faktiskt se och känna jorden under avlägsna förflutna och framtida epoker. Ni kan inte föreställa er i vilken grad dessa varelser har utvecklat vetenskapen. Det finns ingenting som de inte kan göra med medvetandet och kroppen hos levande organismer. Jag räknar med att besöka andra planeter och till och med andra stjärnor och galaxer. Den första turen blir till Yoghurt, den närmaste värld som är helt befolkad av varelserna. Det är en märklig, mörk himlakropp vid själva kanten av vårt solsystem, hittills okänd för jordiska astronomer. Men jag måste ha skrivit till er om detta. Vid en lämplig tid, förstår ni, kommer varelserna där att rikta tankeströmmar mot oss och göra så att den blir upptäckt. Eller kanske låta någon av deras mänskliga bundsförvanter ge vetenskapsmännen en vink. Det finns mäktiga städer på Yoghurt. Väldiga lager av terrasserade torn byggda av svart sten, samma som den provbit jag försökte skicka till er. Den kom från Yoghurt. Solen skiner där inte starkare än en stjärna, men varelserna behöver inget ljus. De har andra subtila sinnen och sätter inte några fönster i sina stora hus och tempel. Ljus till och med skadar och hämmar och förvirrar dem, ty det existerar inte alls i det svarta kosmos utanför tid och rum varifrån de ursprungligen kom. Att besöka Yoghurt skulle göra vilken svag människa som helst tokig. Ändå ska jag åka dit. De svarta floderna av bäck som flyter under de där mysteriösa cyklopiska broarna, föremål byggda av en äldre ras, utdöd och glömd innan varelserna kom till Yoghurt från de yttersta tomrummen, borde vara tillräckliga för att göra vilken människa som helst till en Dante eller Poe om man kan förbli vid sina sinnens fulla bruk länge nog för att berätta vad man har sett. Men kom ihåg, denna mörka värld av svampartade trädgårdar och fönsterlösa städer är egentligen inte fasansfull. Det är bara för oss som den verkar det. Antagligen verkade den här världen precis lika fasansfull för varelserna när de först utforskade den under den ursprungliga tiden. Ni förstår, de var här långt innan den fabulösa Cthulhu-epoken var slut och minns allt om sjunkna reliéer när det var ovanför vattnet. De har varit inne i jorden också. Det finns öppningar som människor inte vet någonting om. Några av dem är just det här Vermontbergen och stora världar av okänt liv där nere. Knyan med blått ljus, Jot med rött ljus och svarta Nkai utan ljus. Det var från Nkai som den fruktansvärde Tsatogwa kom. Ni vet, den amorf paddliknande gudvarelse som nämns i de pnakotiska manuskripten och Necronomicon och Komorium mytcykeln bevarad av översteprästen Clark Achton från Atlantis. Men vi ska tala om allt detta senare. Klockan måste vara 4 eller 5 vid det här laget. Bäst att ni tar hit sakerna från er väska, äter lite och sedan kommer tillbaka för en trevlig pratstund. Mycket långsamt vände jag mig om och började lyda min värd. Jag hämtade min resväska, tog fram och lämnade de önskade sakerna och gick till slut upp till det rum som utsätts till mitt. Med det där kloavtrycket på vägen i färskt minne hade Akeley framviskade berättelse berört mig underligt. Och antydningarna om bekantskap med denna okända värld av svampartat liv, det förbjudna Yoghurt, fick mig att rysa mer än jag ville erkänna. Jag var hemskt ledsen över Akeleys sjukdom, men var tvungen att erkänna att hans hesa viskning hade en avskyvärd såväl som patetisk beskaffenhet. Om han bara inte ville frossa så i Yoghurt och dess svarta hemligheter. Mitt rum visade sig vara mycket trevligt och välmöblerat utan både den unkna lukten och den störande känslan av vibration. Och efter att ha lämnat min väska där gick jag ner igen för att hälsa på Akeley och äta den lunch han hade satt fram till mig. Matsalen låg precis bredvid arbetsrummet och jag såg att en köksflygel sträckte sig ännu längre ut i samma riktning. På matbordet väntade en riklig, imponerande samling smörgåsar, tårta och ost på mig och en termosflaska bredvid en kopp och fat vittnade om att hett kaffe inte hade glömts bort. Efter en välsmakande måltid hällde jag upp en generös kopp kaffe åt mig men upptäckte att den kulinariska standarden hade drabbats av en lapsus i denna enda detalj.
Min första sked avslöjade en svagt otrevlig bitter smak, så jag drack inte mer. Under hela lunchen tänkte jag på Akeley som satt tyst i den stora stolen i det mörklagda rummet intill. En gång gick jag in för att be honom dela måltiden, men han viskade att han inte kunde äta någonting ännu. Senare, strax innan han somnade, skulle han dricka lite maltmjölk, allt han borde äta den dagen. Efter lunch insisterade jag på att duka av och diska i köksvasken och hällde i förbegående ut kaffet som jag inte hade kunnat uppskatta. Sedan återvände jag till det mörklagda arbetsrummet, drog fram en stol till min värds hörn och gjorde mig beredd på ett sådant samtal som han kunde ha lust att föra. Breven, bilderna och rullen låg fortfarande på det stora mittbordet, men för tillfället behövde vi inte utnyttja dem. Inom kort glömde jag till och med den bizarra lukten och de underliga tillstymmelserna till vibration. Jag har sagt att det fanns saker i några av Akeleys brev, särskilt det andra och det mest omfattande, som jag inte skulle våga citera eller ens forma till ord på papper. Denna tvekan gäller med ännu större eftertryck de saker jag hörde viskas den kvällen i det mörklagda rummet bland de ödsliga hemsökta bergen. Omfattningen av de kosmiska fasor som uppenbarades av denna hesa röst kan jag inte ens ge någon antydan om. Han hade känt till ohyggliga saker förut, men det som han hade fått veta sedan han gjorde sin överenskommelse med de yttre varelserna var nästan mer än sunda förståndet kunde uthärda. Ännu i denna stund vägrade jag absolut att tro på vad han antydde om den yttersta oändlighetens beskaffenhet, dimensioners placering och det fruktansvärda läget för vår kända kosmos av tid och rum i den ändlösa kedjan av förenade kosmosatomer som utgör den närmaste superkosmos av kurvor, vinklar samt materiell och halvmateriell elektronisk organisation. Aldrig var någon normal människa mera farligt nära den fundamentala verklighetens mysterier. Aldrig var en organisk hjärna närmare total tillintetgörelse i det kaos som övergår form och kraft och symmetri. Jag fick veta varifrån Cthulhu först kom och varför hälften av de stora kortvariga stjärnorna i historien hade försvunnit. Jag gissade, av antydningar som fick till och med min sagesman att göra en försagd paus, hemligheten bakom de magellanska molnen och de sfäriska nebulosorna och den svarta sanningen beslöjad av Taus uråldriga allegori. Duels karaktär avslöjades enkelt och jag fick höra om Tindalos hundars innersta natur, men inte källan. Legenden om Jigg, ormarnas fader, var inte längre symbolisk och jag hajade till av avsky när jag fick höra om det monstruösa nukleära kaos bortom den euklidiska rymden som Necronomicon barmhärtigt hade dolt under namnet Azathoth. Det var skakande att få hemliga myters mest motbjudande mardrömmar klargjorda med konkreta termer vars rena, morbida förhatlighet översteg forntida och medeltida mystikers järvaste antydningar. Obenhörligt suggererades jag att tro att det första som viskade dessa fördömda historier måste ha samtalat med Akeleys det yttre och kanske ha besökt yttre kosmiska riken, liksom Akeley nu tänkte besöka dem. Jag fick höra om den svarta stenen och vad den innebar och var glad att den inte hade nått mig. Mina gissningar om det där hieroglyferna hade bara varit alltför korrekta. Likväl tycktes Akeley nu försonad med hela det ondskefulla system som han hade stött på. Försonad och ivrig att tränga längre in i den monstruösa avgrunden. Jag undrade vilka varelser han hade talat med sedan hans sista brev till mig och huruvida många av dem hade varit lika mänskliga som det där första sändebudet han hade nämnt. Spänningen i mitt huvud blev outhärdlig och jag förfärdigade alla slags fantastiska teorier om den där konstiga ihållande lukten och de där försåtliga antydningarna till vibration i det mörklagda rummet. Natten föll på nu och när jag mindes vad Akeley hade skrivit till mig om de där tidigare nätterna ryste jag vid tanken på att det inte skulle finnas någon måne. Inte heller tyckte jag om det sätt på vilket gården låg inbäddad i skydd av den jättelika skogklädda sluttning som ledde upp till Mörka bergets obesökta krön. Med Akeleys tillåtelse tände jag en liten oljelampa, skruvade ner den lågt och satte den på en avlägsen bokhylla bredvid Miltons spöklika byst. Men efteråt ångrade jag att jag hade gjort det, ty det fick min världs spända, orörliga ansikte och slappa händer att se fördömt abnorma och döda ut. Han verkade halvt oförmögen att röra sig, men jag såg honom nicka stelt då och då. Efter vad han hade berättat kunde jag knappt föreställa mig vilka djupare hemligheter han sparade till morgondagen, men till slut visade det sig att hans tur till Yuggoth och bortom den
och mitt eget eventuella deltagande i den skulle bli nästa dags samtalsämne. Han måste ha blivit road över det ryck av fasa som jag gjorde när jag hörde förslaget om en kosmisk resa för mitt vidkommande, ty hans huvud vickade våldsamt när jag visade min rädsla. Därefter talade han mycket milt om hur människor kunde genomföra, och åtskilliga gånger hade genomfört, den till synes omöjliga flygresan genom det interstellära tomrummet. Det föreföll som om fullständiga människokroppar faktiskt inte gjorde turen, utan det yttres häpnadsväckande kirurgiska, biologiska, kemiska och mekaniska skicklighet hade funnit ett sätt att transportera människohjärnor utan deras åtföljande fysiska byggstenar. Det fanns ett ofarligt sätt att ta ut en hjärna och ett sätt att hålla den organiska återstoden levande under dess frånvaro. Den blottade, kompakta hjärnsubstansen sänktes sedan ner i en då och då påfylld vätska i en etertät cylinder av en metall utgrävd i jugot. Vissa elektroder gick igenom och förenades efter behag med komplicerade instrument i stånd att duplicera de tre livsviktiga förmågorna syn, hörsel och tal. Att frakta hjärncylindrarna välbehållna genom rymden var en lätt sak för de bevingade svampvarelserna. På varje planet, behärskad av deras civilisation, skulle det sedan för de olika förmågorna finnas massor av reglerbara instrument, vilka kunde förenas med de inneslutna hjärnorna så att dessa resande intelligenser efter lite anpassning kunde få ett fullständigt sensoriskt och artikulerat liv, ehur ett kroppslöst och mekaniskt sådant, på varje stadium av sin resa genom och bortom rum-tid-kontinuiteten. Det var lika enkelt som att bära med sig en fonografrulle och spela den var helst det finns en fonograf av motsvarande fabrikat. Om dess framgång kunde det inte råda något tvivel. Akeley var inte rädd. Hade det inte genomförts mästerligt om och om igen. För första gången höjdes en av de overksamma, utmärglade händerna och pekade stelt på en hög hylla vid rummets bortre sida. Där stod i en prydlig rad mer än ett dussin cylindrar av en metall som jag aldrig hade sett förut. Cylindrar omkring 3 decimeter höga och med något mindre diameter, med 3 konstiga uttag infattade i en likbent triangel över den främre konvexa ytan på var och en. En av dem var via 2 av uttagen förenad med ett par maskiner med egendomligt utseende som stod i bakgrunden. Meningen med den behövde jag inte få förklarad för mig, och jag darrade som av frossa. Sedan såg jag handen peka på ett mycket närmare hörn där några invecklade instrument med vidhängande sladdar och stickpluggar, flera av dem mycket lika de 2 apparaterna på hyllan bakom cylindrarna, trängdes. Cthulhu 1 av Howard Phillips Lovecraft. Det finns 4 sorters instrument här, Wilmoth, viskade rösten. 4 sorter, 3 förmågor var, blir 12 stycken inalles. Ni förstår, det finns 4 olika slags varelser representerade i cylindrarna där uppe. 3 människor, 6 svampvarelser som inte kan flyga genom rymden kroppsligt, 2 varelser från Neptunus, gud om ni kunde se kroppen som den här typen har på sin egen planet, och resten väsen från de centrala hålorna på en särskilt intressant mörk stjärna bortom galaxen. I den viktigaste utposten inne i runda kullen kan man då och då finna fler cylindrar och maskiner. Cylindrar med utomkosmiska hjärnor med andra sinnen än den vi känner, bundsförvanter och utforskare från allra yttersta utsidan och speciella maskiner för att ge dem intryck och uttryck på de många olika sätt som passar för både dem och olika typer av lyssnare. Runda kullen, liksom de flesta varelsernas viktigaste utposter på alla de olika världarna, är en mycket kosmopolitisk plats. Naturligtvis har bara de vanligare typerna lånats ut till mig för experiment. Ta nu de 3 maskiner jag pekar på och ställ den på bordet. Den där långa med de 2 glaslinserna fram till, sedan lådan med vakuumrören och klanglådan och nu den med metallskivan högst upp. Nu till cylindern med den påklistrade etiketten B67. Stå bara på den där Windsor-stolen så att ni når upp till hyllan. Tung, det gör detsamma. Se till att ni får rätt nummer, B67. Bryr inte om den där nya blanka cylindern förenad med de 2 testinstrumenten. Den med mitt namn på. Ställ B67 på bordet intill maskinerna. Och se till att strömbrytarna på alla 3 maskinerna är vridna så långt till vänster som det går. Sätt nu sladden på linsmaskinen i det övre uttaget på cylindern, så. Förena rörmaskinen med det lägre vänstra uttaget och skivapparaten med det yttre uttaget.
Vrid nu alla strömbrytarna på maskinerna så långt det går till höger. Först den med lins, sedan den med skiva och sedan den med rör. Just det. Jag kan lika väl tala om för er att detta är en människa, precis som någon av oss. Jag ska ge er ett smakprov på några av de andra imorgon. Än idag vet jag inte varför jag lydde de där viskningarna så slaviskt eller huruvida jag trodde att Eikli var tokig eller vid sina sinnens fulla bruk. Efter vad som hade hänt borde jag ha varit beredd på vad som helst, men denna mekaniska ritual tycktes så lik tokiga uppfinnares och vetenskapsmäns typiska påfund att det fick mig att hysa tvivel som inte ens det föregående samtalet hade framkallat. Vad viskaren antydde var ur mänsklig synpunkt helt otroligt. Men var inte det andra ännu mer otroligt och mindre befängt bara på grund av sin avlägsenhet från påtagliga konkreta bevis? Medan det gick runt för mig mitt i detta kaos blev jag medveten om ett blandat gnisslande och vinande från alla tre maskinerna som nyss förenats med cylindern. Ett gnisslande och vinande som snart dog ut till fullständig tystnad. Vad skulle hända? Skulle jag höra en röst? Och i så fall, vad skulle jag ha för bevis på att det inte var någon skickligt hopsatt radioanordning som en gömd övervakare talade i? Ännu i denna stund är jag ovillig att svära på exakt vad jag hörde, eller exakt vilket fenomen som verkligen ägde rum för mig. Men någonting tycktes förvisso äga rum. För att uttrycka mig kort och tydligt började maskinen med rören och klanglådan att tala, och med en saklighet och intelligens som inte lämnade något tvivel om att talaren faktiskt var närvarande och iakttog oss. Rösten var hög, metallisk, livlös och tydligt mekanisk på alla sätt. Den var oförmögen till modulation eller uttrycksfullhet, men raspade och slamrade på med en förfärlig noggrannhet och långsamhet. Herr Wilmoth, sa den, jag hoppas att jag inte skrämmer er. Jag är en människa liksom ni, men min kropp vilar nu tryggt under lämplig vitaliserande behandling inne i Runda Kullen omkring 2,5 kilometer öster om denna plats. Jag själv är här med er. Min hjärna finns i den där cylindern och jag ser, hör och talar genom dessa elektroniska vibratorer. Om en vecka ska jag resa genom tomrummet som jag har gjort många gånger förut och jag förväntar mig nöjet av herr Eiklis sällskap. Jag önskar att jag kunde få ert också, för jag känner er till utseendet och ryktet och har noga följt er korrespondens med vår vän. Jag är naturligtvis en av de män som har blivit bundsförvant med de yttre varelser som besöker vår planet. Jag träffade dem först i Himalaya-bergen och har hjälpt dem på olika sätt. I gengäld har de gett mig sådana upplevelser som få människor någonsin har haft. Inser ni vad det betyder när jag säger att jag har varit på 37 olika himlakroppar? Planeter, mörka stjärnor och mindre definierbara föremål, däribland 8 utanför vår galax och 2 utanför det krökta rum-tidkosmos. Allt detta har inte skadat mig det minsta. Min hjärna har tagits ut ur min kropp genom snitt så skickliga att det vore grovt att kalla operationen kirurgi. De besökande varelserna har metoder som gör dessa uttagningar lätta och nästan normala, och ens kropp åldras aldrig när hjärnan är ute ur den. Hjärnan, kan jag tillägga, är praktiskt taget odödlig med dess mekaniska förmågor och en begränsad näringstillförsel som sker genom att den skyddande vätskan ibland förändras. Allt som allt hoppas jag innerligt att ni beslutar er för att komma med herr Eikli och mig. Besökarna är ivriga att lära känna lärda män som ni själv och att visa dem de stora avgrunder som de flesta av oss har varit tvungna att drömma om i fantasifull okunnighet. Det kan tyckas märkligt att träffa dem först, men jag vet att ni håller er för god för att bry er om det. Jag tror herr Noyes kommer med också, mannen som med all sannolikhet för er hit i sin bil. Han har varit en av oss i åratal. Jag antar att ni kände igen hans röst som en av dem på inspelningen herr Eikli skickade er. Vid min våldsamma sprittning gjorde talaren ett ögonblicks paus innan han avslutade. Herr Wilmoth, jag överlåter saken åt er och vill bara tillägga att en man med er passion för underligheter och folklor aldrig borde missa en chans som den här. Det finns ingenting att frukta. Alla övergångar är smärtfria och det finns mycket att njuta av i ett helt mekaniserat känslotillstånd. När elektroderna är urkopplade faller man bara i en sömn med speciellt levande och fantastiska drömmar. Och nu, om ni ursäktar, kunde vi kanske aktionera vår sammankomst till imorgon. God natt. Vrid bara alla strömbrytarna tillbaka till vänster. Bryr inte om den exakta ordningen, men ni skulle kunna ta linsmaskinen sist. God natt, herr Eikli. Behandla vår gäst väl.
Beredd nu med strömbrytarna. Det var allt. Jag lydde mekaniskt och stängde av alla tre strömbrytarna trots att jag var bedövad av tvivel på allt som hade inträffat. Det gick fortfarande runt för mig när jag hörde Eiklis viskande röst säga att jag kunde lämna alla apparaterna på bordet precis som de stod. Han försökte sig inte på någon kommentar till vad som hade hänt och i själva verket skulle ingen kommentar ha förmedlat mycket till mina belamrade sinnen. Jag hörde honom säga att jag kunde ta lampan och använda i mitt rum och drog slutsatsen att han ville vila ensam i mörkret. Det var nog på tiden att han vilade, ty hans samtal på eftermiddagen och kvällen hade varit sådant att det kunde göra till och med en kraftfull man utmattad. Fortfarande omtumlade sa jag godnatt till min värld och gick upp med lampan, trots att jag hade en utmärkt ficklampa med mig. Jag var glad att vara ute ur det där arbetsrummet med den konstiga lukten och de vaga antydningarna till vibration, men kunde naturligtvis ändå inte undvika en ohygglig känsla av skräck och fara och kosmisk abnormitet när jag tänkte på den plats jag befann mig på och de krafter jag mötte. Den vilda, ödsliga trakten, den svarta, mystiskt skogklädda sluttningen som reste sig så nära bakom huset, fotavtrycket på vägen, den sjuka, orörliga viskaren i mörkret, de djävulska cylindrarna och maskinerna och framförallt inviterna till märklig kirurgi och ännu märkligare luftfärder. Dessa saker, alla så nya och i en plötslig följd, välde över mig med en växande kraft som försvagade min vilja och nästan undergrävde min fysiska styrka. Att upptäcka att min ledsagare Noise var den mänskliga celebranten i den där monstruösa förgångna sabbatsritualen på fonografrullen var en särskild chock, trots att jag tidigare hade märkt något dunkelt, frånstötande bekant med hans röst. En annan speciell chock kom av min egen attityd mot min värld varje gång jag tog en paus för att analysera den, ty lika mycket som jag instinktivt hade tyckt om Eiklis så som han visade sig i sin korrespondens, fann jag nu att han fyllde mig med en utpräglad motvilja. Hans sjukdom borde ha väckt mitt medlidande, men istället fick den mig att rysa. Han var så stel och overksam och såg ut som ett lik, och det där oupphörliga viskandet var så avskyvärt och icke-mänskligt. Jag kom att tänka på att denna viskning var olik allt annat som jag någonsin hört, att den, trots den underliga orörligheten hos talarens mustaschdolda läppar, hade en förborgad styrka och bärkraft som var anmärkningsvärd hos en väsande astmatiker. Jag hade kunnat förstå talaren när han var på andra sidan av rummet och en eller två gånger hade det förefallit mig som om det svaga men genomträngande ljuden inte berodde så mycket på svaghet utan dämpades avsiktligt, av vilken anledning kunde jag inte gissa. Från början hade jag känt ett störande drag i deras klang. Nu när jag försökte bedöma saken tyckte jag att jag kunde spåra detta intryck till en slags undermedveten bekantskap liksom den som hade gjort Noise röst så dunkelt olycksbådande. Men när eller var jag hade stött på den var mer än jag kunde säga. En sak var säker. Jag tänkte inte tillbringa ännu en natt här. Min vetenskapliga iver hade försvunnit mitt ibland rädsla och avsky och jag kände ingenting nu utom en önskan att fly från detta nät av morbiditet och onaturliga avslöjanden. Jag visste tillräckligt nu. Det måste verkligen vara sant att underliga kosmiska sammankopplingar existerar. Men sådana saker är det säkerligen inte meningen att normala människor ska befatta sig med. Hädiska influenser tycktes omge mig och pressa kvävande på mina sinnen. Sömn, avgjorde jag, kom inte på fråga, därför släckte jag bara lampan och kastade mig fullt klädd på sängen. Utan tvivel var det absurt, men jag höll mig beredd på någon okänd kritisk situation och fattade i min högra hand revolven jag hade tagit med mig och i den vänstra ficklampan. Inte ett ljud hördes nerifrån och jag kunde föreställa mig hur min värld satt där, stel som ett lik i mörkret. Någonstans hörde jag en klocka ticka och var obestämt tacksam för det normala ljudet. Det påminner mig emellertid om en annan sak med området som oroade mig, den totala frånvaron av djurliv. Det fanns säkerligen inga gårdskreatur ute och nu insåg jag att till och med det vanliga nattljuden från vilda, levande varelser saknades. Förutom det olycksbådande porlandet från avlägsna osynliga vattendrag var den stillheten abnorm, interplanetarisk, och jag undrade vilken stjärnproducerad ogripbar pest som kunde hänga hotande över området. Jag mindes från gamla legender att hundar och andra djur alltid hade hatat det yttre och tänkte på vad det där spåren på vägen kunde betyda. 8.
Fråga mig inte hur länge min oväntade slummer varade eller hur mycket av det som följde därefter som var ren dröm. Om jag berättar för er att jag vaknade vid en viss tid och hörde och såg vissa saker, kommer ni bara att svara att jag inte vaknade då och att allting var en dröm till det ögonblick då jag rusade ut ur huset, snubblade till det skjul där jag hade sett den gamla Forden och bemäktigade mig det urgamla fordonet för en galen, planlös jakt över det hemsökta bergen, vilken slutligen, efter timmar av skumpande och slingrande, fick mig att hamna i en by som visade sig vara Townsend. Ni kommer naturligtvis inte heller att tro på någonting annat i min redogörelse, utan förkunna att alla bilderna, inspelningsljuden, cylinder- och maskinljuden och liknande bevis var delar av rent bedrägeri som utövats mot mig av den saknade Henry Akeley. Ni kommer till och med att antyda att han konspirerade med andra underliga figurer för att genomföra ett dumt och utstuderat skämt, att han lät skaffa undan expresssändningen i Keen och att han fick Noyes att göra den där skrämmande vaxrullen. Men det är konstigt att Noyes aldrig har blivit identifierad, att han var okänd i alla byarna nära Akeleys ställe, trots att han ofta måste ha varit i trakten. Jag önskar att jag hade stannat för att lägga hans bils registreringsnummer på minnet, eller kanske är det när allt kommer omkring bättre att jag inte gjorde det. Ty jag vet, trots allt ni kan säga och trots allt som jag ibland försöker säga till mig själv, att avskyvärda yttre influenser måste ligga på lur där i det halvt okända bergen. Och att dessa influenser har spioner och sändebud i människans värld. Att hålla mig så långt borta som möjligt från sådana influenser och sådana sändebud är allt jag begär av livet i framtiden. När min vanvettiga historia skickade ett sheriffuppbåd ut till gården var Akeley borta utan att ha lämnat något spår. Hans vida morgonrock, gula halsduk och fotbandage låg på golvet i arbetsrummet nära hans hörnfåtölj och man kunde inte avgöra huruvida några av hans andra kläder hade försvunnit med honom. Hundarna och boskapen saknades verkligen och det fanns några underliga kulhål både på husets utsida och på några av väggarna inuti, men utöver detta kunde man inte upptäcka någonting ovanligt. Inga cylindrar eller maskiner, inga av det bevis jag hade tagit med i min resväska. Ingen konstig lukt eller vibrationskänsla, inga fotavtryck på vägen och inga av de problematiska saker jag fick en glimt av allra sist. Jag stannade en vecka i Brattleboro efter min flykt och gjorde förfrågningar bland människor av alla slag som hade känt Akeley. Och resultaten övertygade mig om att saken inte är något dröm eller inbildningspåfund. Akeleys underliga inköp av hundar och ammunition och kemikalier och hans avklippta telefontrådar är dokumenterade fakta. Medan alla som kände honom, inklusive hans son i Kalifornien, medger att hans sporadiska anmärkningar om sällsamma studier hade en viss logik. Vederhäftiga invånare tror han var tokig och förklarar oförbehållsamt alla rapporterade bevis som rena skämt uttänkta med vansinnig slughet och kanske understödda av excentriska kompanjoner. Men de anspråkslösare lantborna bekräftar hans uppgifter i minsta detalj. Han hade visat några av dessa lantbor sina fotografier och sin svarta sten och hade spelat den ohyggliga rollen för dem. Och de sa alla att fotavtrycken och de sörrande rösterna liknade dem som beskrivs i fäderne ärvda legender. De sa också att suspekta syner och ljud hade observerats i allt större utsträckning runt Akeleys hus efter det att han hittat den svarta stenen och att platsen nu undveks av alla utom brevbäraren och andra tillfälliga hårdnackade människor. Mörka berget och Runda kullen var båda allmänt kända hemsökta platser och jag kunde inte hitta någon som någonsin hade utforskat någon av dem ingående. Ortsbors sporadiska försvinnanden genom hela områdets historia var väl omvittnade och dessa inkluderade nu halvvagabonden Walter Brown som Akeleys brev hade omnämnt. Jag stötte till och med på en bonde som trodde att han själv hade sett en glimt av en av de märkliga kropparna vid högvattenstid i den svällande västra floden. Men hans berättelse var alltför förvirrad för att verkligen vara värdefull. När jag lämnade Brattleboro beslöt jag att aldrig åka tillbaka till Vermont och jag kände mig alldeles säker på att jag kommer att hålla mitt löfte. Det där vilda bergen är förvisso utposten för en fruktansvärd kosmisk ras, vilket jag allt mindre betvivlar sedan jag läst att en ny nionde planet har skymtats bortom Neptunus, precis som det där influenserna har sagt att den skulle skymtas. Astronomer har, ohyggligt träffande vilket de föga anar, kallat föremålet Pluto. Jag känner, utom allt tvivel, att det inte är någonting mindre än nattmörka yoghurt.
och jag ryser när jag försöker komma underfund med den verkliga orsaken till varför dess monstruösa invånare önskar att den blir känd på detta sätt vid denna speciella tid. Förgäves försöker jag övertyga mig själv om att dessa demoniska varelser inte gradvis banar väg för någon ny taktik som är farlig för jorden och dess normala invånare. Men jag har ännu inte berättat om slutet på den där förfärliga natten i gården. Som jag har sagt följer jag slutligen i en orolig slummer. En slummer fylld med drömstycken som innefattade monstruösa landskapsglimtar. Exakt vad som väckte mig kan jag inte säga, men att jag verkligen vaknade i detta bestämda ögonblick är jag helt säker på. Mitt första förvirrade intryck var förstulet knarrande golvbrädor i hallen utanför min dörr och ett klumpigt, dämpat, fumlande med låset. Detta upphörde emellertid nästan genast. Mina verkligt tydliga intryck började därför med de röster som hördes från arbetsrummet nedanför. Det tycktes vara flera talare där och jag bedömde dem som djupt engagerade i någon kontrovers. När jag hade lyssnat några sekunder var jag klarvaken, till rösternas karaktär var sådan att den gjorde all tanke på sömn löjlig. Tonfallen var underligt varierande och ingen som hade lyssnat på den där fördömda fonografrullen kunde hysa några tvivel om vilken art åtminstone två av dem tillhörde. Hur ohygglig tanken än var visste jag att jag var under samma tak som namnlösa varelser från bottenlösa rymden. Ty det där båda rösterna var omisskännerligt det hädiska surranden som de yttre varelserna använde i sitt umgänge med människor. De två var individuellt olika, olika tonläge, accent och tempo, men de var båda av samma fördömda sort. En tredje röst tillhörde otvivelaktigt en mekanisk talmaskin förenad med en av de fristående hjärnorna i cylindrarna. Det rådde lika lite tvivel om den saken som om surrandena. Ty den höga, metalliska, livlösa rösten från föregående kväll med dess modulationslösa, uttryckslösa raspande och slamrande och dess opersonliga noggrannhet och långsamhet hade varit absolut oförglömlig. Till en början betvivlade jag inte att varelsen bakom raspandet var identisk med den som förut hade talat med mig. Men strax efteråt slog det mig att alla hjärnor skulle ge ifrån sig röstljud av samma slag om de förenades med samma mekaniska talalstrare. Det enda möjliga skillnaderna skulle ligga i språk, rytm, hastighet och uttal. För att fullständiga den kusliga dialogen fanns det två människoröster. Den ena det grova talet hos en okänd och uppenbarligen enkel bonde och den andra de förbindliga bostontonfallen från min förutvarande ledsagare Noise. När jag försökte uppfatta orden som det bastant förfärdigade golvet så jäckande hejdade blev jag också medveten om en hel del liv och rörelse och skrapande och hasande i rummet nedanför. Jag kunde inte undgå intrycket att det var fullt av levande varelser, många fler än de få vars tal jag kunde skilja ut. Den exakta beskaffenheten hos denna uppståndelse är utomordentligt svår att beskriva, ty det existerar mycket få bra jämförelsegrunder. Föremål tycktes då röra sig genom rummet som medvetna väsen. Ljudet av deras steg lät ungefär som ett löst klapprande på en hård yta, som kontakten mellan dåligt koordinerade ytor av horn eller hårt gummi. Det var, för att använda en mer konkret men mindre exakt jämförelse, som om människor med lösa, flisiga träskor lufsade och slamrade omkring på det polerade brädgolvet. Om naturen och utseendet hos dem som var ansvariga för ljuden brydde jag mig inte om att spekulera. Inom kort insåg jag att det skulle vara omöjligt att urskilja något sammanhängande samtal. Isolerade ord, inklusive Eiklis och mitt eget namn, flöt upp då och då, särskilt när de yttrades av den mekaniska talalstraren, men deras verkliga innebörd gick förlorad i brist på kontinuerligt sammanhang. Idag vägrar jag att försöka dra några definitiva slutsatser av dem, och till och med deras fruktansvärda effekt på mig var en antydan snarare än ett avslöjande. En förfärlig och abnorm konklav, det var jag säker på, var samlad nedanför mig. Men för vilka anstötliga överläggningar visste jag inte. Det var underligt hur denna obestridliga känsla av något ondskefullt och hädiskt genomsyrade mig trots Eiklis försäkringar om det yttres vänskaplighet. Efter tålmodigt lyssnande började jag tydligt kunna skilja på rösterna, även om jag inte kunde begripa mycket av vad någon av rösterna sa. Jag tyckte mig uppfatta vissa typiska känslor bakom några av talarna. En av de surrande rösterna, till exempel, innehöll en omisskännelig ton av auktoritet, medan den mekaniska rösten, oaktat dess artificiella styrka och regelbundenhet,
tycktes vara i en underordnad och vädjande position. Noys tonfall utstrålade en slags försonlig atmosfär. Det andra kunde jag inte göra något försök att tyda. Jag hörde inte Akelys välbekanta viskning, men visste mycket väl att ett sådant ljud aldrig kunde tränga igenom det bastanta golvet i mitt rum. Jag ska försöka skriva ner några av de få osammanhängande orden och andra ljuden jag uppfattade och betecknar ordens talare så gott jag kan. Det var från talmaskinen som jag först snappade upp några igenkännliga fraser. Talmaskinen. Framkallade det själv, skickade tillbaka breven och skivan. Slut på det. Lurad. Se och höra. Åt fanders mer. Opersonlig styrka trots allt. Ny blank cylinder. Gode Gud. Första sörrande rösten. Dags att vi slutar. Liten och mänsklig. Akely. Gärna. Säger. Andra sörrande rösten. Nyarlathotep. Wilmarth. Inspelningar och brev. Värdelöst bedrägeri. Noise. Ett outtalbart ord eller namn, möjligen Ngaton. Oskadlig, fred, några veckor, teatralisk, sa det till er innan. Första sörande rösten. Ingen anledning, ursprunglig plan, tillhörigheter. Noise kan vakta, runda kullen, ny cylinder, Noise bil. Noise. Bra, helt och hållet ert. Här nere. Vila. Plats. Flera röster på samma gång i obestämbart tal. Många fotsteg, inklusive det egendomliga lösa hasandet eller slamrandet. Ett underligt slags smällande ljud. Ljudet av en bil som startar avlägsnar sig. Tystnad. Det är kontentan av vad mina öron kunde uppfatta när jag låg stel på den främmande sängen på övervåningen i den hemsökta gården bland de djävulska bergen. Låg där fullt påklädd med en revolver i ett hårt grepp i min högra hand och en ficklampa i min vänstra. Jag blev, som jag har sagt, klarvaken, men någon slags dunkel förlamning höll mig trots det overksam till långt efter det att det sista ljudens ekon hade dött bort. Jag hörde det treaktiga, sävliga tickandet från den urgamla Connecticut-klockan någonstans långt nedanför och uppfattade slutligen det oregelbundna snarkandet från en sovande. Akely måste ha slumrat till efter den märkliga sammankomsten och jag kunde mycket väl tro att han behövde det. Exakt vad jag skulle tro eller göra var mer än jag kunde besluta. Vad hade jag när allt kom omkring hört förutom saker som tidigare upplysningar kunde ha fått mig att vänta? Hade jag inte vetat att det namnlösa yttre nu ägde fritt tillträde till gården. Utan tvivel hade Akely överraskats av ett oväntat besök från dem. Ändå hade någonting i det där fragmentariska samtalet skrämt mig gränslöst, väckt det mest groteska och hemska tvivel och fått mig att innerligt önska att jag skulle vakna och finna att allt var en dröm. Jag tror att mitt undermedvetna måste ha uppfattat något som mitt medvetande ännu inte hade insett. Men hur var det med Akely? Var han inte min vän och skulle han inte ha protesterat om han avsåg att skada mig? Det fridfulla snarkandet nedanför tycktes göra narr av alla mina plötsligt intensifierade farhågor. Var det möjligt att Akely hade blivit lurad och använd som ett lockbete för att locka mig till bergen med breven och bilderna och fonografrullen? Avsåg dessa varelser att uppsluka oss båda i en gemensam tillintetgörelse därför att vi hade fått veta för mycket? Åter tänkte jag på det abrupta och onaturliga i den förändring av situationen som måste ha inträffat mellan Akelys näst sista och sista brev. Någonting, sa mig min instinkt, var fruktansvärt fel. Allt var inte som det föreföll. Det där bittra kaffet som jag försmådde hade inte något dolt, okänt väsen försökt blanda sömnmedel i det. Jag måste tala med Akely genast och återställa hans sinne för proportioner. De hade hypnotiserat honom med sina löften om kosmiska avslöjanden, men nu måste han lyssna på förnuftet. Vi måste ta oss ur det här innan det var för sent. Om han saknade viljekraft att försöka fly till friheten skulle jag tillhandahålla den. Eller om jag inte kunde övertala honom att ge sig iväg kunde jag åtminstone åka själv. Han skulle säkert låta mig ta hans Ford och lämna den i ett garage i Brattleboro. Jag hade lagt märke till den i skjulet, med dörren lämnade olåst och öppen nu när faran bedömdes vara över, och jag tror det fanns en god chans att den var klar att användas genast. Den tillfälliga motvilja mot Akely som jag hade känt under och efter kvällens samtal var helt borta nu.
Han var i en position som mycket liknade min egen och vi måste hålla ihop. Med vetskap om hans opassliga tillstånd avskydde jag att väcka honom vid denna tidpunkt, men jag visste att jag måste. Jag kunde inte stanna på denna plats tills morgonen så som saken förhöll sig. Slutligen kände jag mig i stånd att handla och sträckte energiskt på mig för att återfå kontrollen över mina muskler. Jag steg upp med en försiktighet som var mer instinktiv än avsiktlig, hittade och tog på min hatt, tog min resväska och började gå ner med hjälp av ficklampan. I min nervositet fortsatte jag att hålla revolven hårt i min högra hand och kunde klara både resväskan och ficklampan med den vänstra. Varför jag bemödade mig om dessa försiktighetsåtgärder vet jag faktiskt inte, eftersom jag ändå var på väg att väcka den enda andra person som befann sig i huset. När jag gick halvt på tå ner för de knarrande trappstegen till hallen där nere kunde jag höra den sovande tydligare och observerade att han måste vara i rummet på min vänstra sida, det vardagsrum som jag inte hade varit inne i. På min högra sida fanns det gapande mörkret i arbetsrummet i vilket jag hade hört rösterna. Jag knuffade upp vardagsrummets olåsta dörr, lät ljuset från ficklampan beskriva en väg i riktning mot snarkandet och vände till slut strålarna mot den sovandes ansikte. Men i nästa sekund vände jag hastigt bort dem och inledde en kattliknande reträtt till hallen och denna gång härrörde min försiktighet från förnuftet såväl som från instinkten. Ty den sovande på soffan var alls inte Eikli utan min före detta ledsagare Noise. Exakt vilken den verkliga situationen var kunde jag inte gissa, men sunda förnuftet sa mig att det var säkrast att ta reda på så mycket som möjligt innan jag väckte någon. Tillbaka i hallen stängde och låste jag tyst vardagsrumsdörren efter mig och minskade därvid riskerna att väcka Noise. Jag gick nu försiktigt in i det mörka arbetsrummet där jag väntade mig att finna Eikli, antingen sovande eller vaken, i den stora hörnstolen som uppenbarligen var hans favoritviloplats. När jag gick närmare träffade strålarna från min ficklampa det stora bordet i mitten och avslöjade de djävulska cylindrarna, förenade med syn- och hörselmaskiner och med en talmaskin stående tätt intill, färdig att anslutas i vilket ögonblick som helst. Detta, reflekterade jag, måste vara den inneslutna hjärna som jag hade hört tala under det förfärliga mötet, och för en sekund hade jag en trotsig lust att förena den med talmaskinen och se vad den skulle säga. Den måste, tänkte jag, redan nu vara medveten om min närvaro, eftersom syn- och hörseltillsatserna inte kunde undgå att upptäcka strålarna från min ficklampa och det svaga knarrandet från golvet under mina fötter. Men när allt kom omkring vågade jag inte befatta mig med saken. Jag såg förstrött att det var den nya blanka cylinder med Eiklis namn på som jag hade lagt märke till på hyllan tidigare på kvällen och som min värd hade sagt åt mig att inte bry mig om. När jag ser tillbaka på det ögonblicket kan jag bara beklaga min försagdhet och önska att jag djärvt hade låtit apparaten tala. Gud vet vilka mysterier och hemska tvivel och identitetsfrågor som det kanske skulle ha klargjort. Men å andra sidan kanske det var barmhärtigt att jag lämnade den i fred. Från bordet vred jag min ficklampa till det hörn där jag trodde Eikli var, men fann till min förvirring att i den stora fåtöljen satt det inte någon sovande eller vaken människa. Från sätet till golvet hängde vitt utbredd den välbekanta gamla morgonrocken och intill den på golvet låg den gula halsduken och det stora fotbandagen som jag hade tyckt var så konstiga. När jag tvekade och försökte gissa var Eikli skulle kunna vara och varför han så plötsligt hade lagt av sina nödvändiga sjukrumskläder märkte jag att den konstiga lukten och känslan av vibration inte längre fanns i rummet. Vad hade orsakat dem? Förbryllande nog, slog det mig, hade jag bara lagt märke till dem i Eiklis närhet. De hade varit starkast där han satt och helt frånvarande utom i hans rum eller precis utanför dörrarna till det rummet. Jag tvekade, lät ficklampsljuset vandra omkring i det mörka arbetsrummet och rådbråkade min hjärna efter förklaringar till den vändning saker och ting hade tagit. Gud give att jag lugnt hade lämnat stället innan jag hade låtit det där ljuset vila på den tomma stolen. Som det nu avlöpte lämnade jag inte huset lugnt utan med ett dämpat skrik som måste ha stört, även om det inte riktigt väckte, den sovande vakten på andra sidan hallen. Det skriket och Noise fortfarande oavbrutna snarkande är det sista ljuden jag någonsin hörde i den där gården full av morbiditeter under det svarta skogklädda krönet av ett hemsökt berg. Detta fokus för transkosmisk fasa mitt ibland de ödsliga gröna bergen och de förbandelsemuttrande bäckarna i en spöklik lantlig trakt.
Det är ett under att jag inte tappade ficklampa, resväska och revolver under min vilda rusning, men på något sätt undgick jag att förlora något av detta. Jag lyckades faktiskt ta mig ut ur det där rummet och det där huset utan att föra ytterligare oväsen, släpa mig själv och mina tillhörigheter tryckt in i den gamla Forden i skjulet och sätta detta ålderdomliga fordon i rörelse mot någon okänd säker punkt i den svarta, månlösa natten. Åkturen som följde var en skräckresa som hämtad från Poe eller Rimbaud eller Dorés teckningar, men till slut nådde jag Townsend. Det är allt. Om mitt sunda förstånd fortfarande är orubbat är jag lyckligt lottad. Ibland är jag rädd för vad åren ska medföra, särskilt sedan den nya planeten Pluto på ett så egendomligt sätt har upptäckts. Som jag har antytt lät jag ljuset från min ficklampa återvända till den tomma fåtöljen efter dess varv runt rummet och lade då för första gången märke till närvaron av vissa föremål på sätet vilka dolts av den tomma morgonrocken sin tilliggande lösa väck. Det är dessa föremål, tre till antalet, som utredarna inte hittade när de senare kom. Som jag sa i inledningen fanns det ingenting synbart skräckinjagande hos dem. Problemet låg i den slutsats man föranleddes att dra. Fortfarande har jag mina stunder av halvt tvivel, stunder i vilka jag halvt accepterar skepsisen hos dem som hänför hela min upplevelse till dröm och nerver och inbildning. De tre sakerna var fördömt skickliga konstruktioner i sitt slag och var utrustade med sinnrika metallklämmor för att fästa dem vid organiska utväxter om vilka jag inte vågar tänka ut någon hypotes. Jag hoppas innerligt, att de var en mästerlig konstnärs vaxprodukter trots det som mina djupaste farhågor säger mig. Gode Gud, denne viskare i mörker med sin morbida lukt och vibrationer. Trollkar, sändebud, bortbyting, utomstående. Detta ohyggliga kvävda surrande. Och hela tiden i denna nya blanka cylinder på hyllan. Stackars djävul. Häpnadsväckande, kirurgisk, biologisk, kemisk och mekanisk skicklighet. Ty sakerna i stolen, perfekta in i minsta utstuderade detalj av mikroskopisk likhet eller identitet, var Henry Wentworth Akeleys ansikte och händer. The Whisperer in Darkness, 1931. Översättning Kerstin Wallin.